Välkomna till Solvalla travbana där idag ska köras Solvallas internationella elitlopp. Det är massor av folk. Naturligtvis vill titta på de svenska favoriterna Ina Skott och Kopiad i kamp med den övriga världseliten. Den här nästan 4 timmar långa direktsändningen ska också inrymma Spaniens Grand Prix i Formel 1. Där det faktiskt kan bli finskt. Det är 2 finnar som har oerhört bra träningstider. Finskt kan även bli elitloppet. Nästan 4 timmar, hålltiderna får ni senare. Ni är mycket välkomna. Och vi har laddat upp som aldrig dess med reporter och programledare och en massa annat löst folk. Och jag säger bara en sak. Hejsan grabbar, är ni klara? Jajamensan, skulle bara fattas. Då kör vi. Jag fattar bara att vi är på hugget en sån här dag. En makalös stämning på Solvalla. En rekordpublik på plats för att se elitloppet. En stämning som vibrerar av förväntan. Och det hela väl inte förstörts av att det har kommit en rejäl regnskur under en halvtimmas tid. Hur mycket tror du att det påverkar de sportsliga förhållandena, Thomas? Ja, det är klart att det kyler väl av lite grann både publik, körsvänner och hästar. Men vi får väl hoppas att det här ska ge sig. Får vi bara lite uppehåll nu så tror jag att förhållandena kommer att bli alldeles utmärkta under loppet lite eftermiddagen. Här har vi startlistan i dagens första lopp, Park Avenue Katies lopp. Ett lopp öppet för 5-åriga Ston. Samma distans som elitloppet, 6,9 meter auto. Nummer 1, Standalone, Jim Frick. 2, Lido Royal, norska med Frode Fladen i sulken. Nummer 3, Miss Wildcat, är struken. Nummer 4, Divey Bear, Christian Nylander. Nummer 5, Alexia Starline, Fredrik Bidman. Nummer 6, Born to be Classic, Örjan Kihlström. Nummer 7, Nilemma Pearl, körs inte av Johnny Takter utan av Lennart Forsgren. Nummer 8, Lady Snert, Torbjörn Jansson. Och nummer 9, Ida Lauko, en finska med Jorma Kontio i sulken. Hästarna är bakom startbilen, 8 5-åriga Ston. Vi har tyvärr galopp för nummer 4, Divey Bear, och de är iväg. Galopp även för nummer 9, Ida Lauko. Finskan har gjort bort sig, Divey Bear har gjort bort sig, och inte oväntat är nummer 1, Standalone, som är snabbast från start. Har utvändigt nummer 6, Born to be Classic, fram i spåren då, loppets favorit, nummer 7, Nilemma Pearl. En underbar travare som får gå den tunga vägen utan ledaren. Det är möjligt att han har möjlighet att överta ledningen här. Standalone brukar trivas i rygg, men så blir det också. Thomas har helt rätt, det är Nilemma Pearl som har tagit över farthållningen här efter. En mycket snabb öppning, 1.11,5. 7 Nilemma Pearl i ledningen före Standalone, fram i spåren norskan Lido Royal. Park Avenue Katie som loppet har döpts efter en underbar travare som var med i elitloppet de 2 senaste åren, 3:a i fjol. Men Thomas, hon finns inte längre. Nej, hon förlyckades ju mycket tragiskt här strax innan jul i Italien på väg hem från ett storlopp. Det är till minne av henne vi körde här loppet. 700 meter från mål, Nilemma Pearl fortsatt hårt tempo där framme. Tycker att det är ett konstant tempo utan på ledaren hänger norskan. Lido Royal, 13 första varvet. Titta på hästen som smyger med i ryggen som trea. Blå kust med röd hjälm. Det är Torbjörn Jansson som kör. Andrahands favoriten nummer 8, Lady Snatch. Ja, Lady Snatch har ju tävlat i gulddivisionen och är här där. Och bör vara gynnad av att få ett sånt här fint lopp i ryggen. Och hon har en väldigt, väldigt bra speed. Och även hon som ska kunna utmana ledande Nilemma Pearl här, tror jag. Nilemma Pearl, Lennart Forsgren på väg in mot upploppet, utmanar av norskan Lido Royal. Lido Royal överraskar stort, jag tycker att hon har fått lite grepp på Nilemma Pearl. Då försöker Nilemma Pearl kontra invändigt, men det är Lido Royal, det är kort för mål som verkar kunna fixa det. Överraskande norsk seger här i dagens första lopp, nummer 2, Lido Royal med Frode Fladen vinner. Drygt 5 gånger pengarna i år på den hästen. Den norska hästen Lido Royal överraskade verkligen som kunde slå de fina svenska stona så enkelt trots en oförmånlig löpning utanför ledaren hela vägen. Här kommer Frode springande. Så ska vi ta och rulla lite grann med honom. Det är inte så lätt när hästarna är fulla och fin. Gratulerar. Tack för det. Vad duktig han var. Ja, var fenomenalt bra. Gick utanpå ledare i stenhårt tempo, ändå avgjorde lätt, eller? Ja, hon blev lite slö vart hon kunde få, men hon vann ju ganska så säkert. Hon har imponerat tidigare, har ju hört här utan Oskar.
Ja, han var väldigt bra sist i starten på Bjerke och gjort väldigt bra löp då, och formen har blivit bättre och bättre hela vägen, och han var ju ännu mycket bättre idag. Ja, det blir Norges dag idag. Ja, det får vi hoppa. Jag är i alla fall förnöjd med dagen så långt. Vad säger du om Stjernreng? Ser lite uppåt på nu. Och jag syns Stjernreng har varit väldigt bra och han har fått ett fint spår, och jag tror han kan ha en bra chans i alla fall ta sig till finalen. Det hoppas jag. Grattis. Tack. Ja, ni såg ju på Prodefladen att banan har blivit lite smedig, men nummer två Lido Royal vinner lopp nummer ett Park Avenue Catties lopp för 7 Nilema Pearl och 8 Lady Snack. Vinnaroddset på Lido Royal 5,70, platserna 15, 12, 14 och vinnartiden klart godkända 1,14,1, struken var alltså nummer 3 Miss Wildcat. Här har ni startlistan till lopp 2, den första V5-avdelningen. Nummer 1 är Popgun Rivner med Sven Eriksson. Nummer 2 Secret TJ Claes Svensson. Nummer 3 Component VIP är struken. Startar inte alltså. Nummer 4 Spring Wells Ulf Eriksson. Nummer 5 Super Michelle Tommy Hané. Med 20 meters tillägg. Nummer 6 Off Road. Nynorsk häst Atle Hamre kör. Nummer 7 Greg Butler Roger Malmqvist. Nummer 8 Golden Sun med unge Fredrik Larsson. Nummer 9 Blixten Pellini loppets troliga favorit. Och nummer 10 Hogan Olle Goop. Distansen är 2140 meter. Även nummer 6, Off Road, den norska hästen är struken. Han har dummat sig och förorsakat två omstarter. Här har vi den knappa favoriten nummer 8, Golden Sund, som tillsammans med nioblixten Pellini delar favoritskapet här i V5:ans första avdelning. Och de är iväg. Åtta hästar återstår, alla åtta felfria från start. Favoriter alltså nummer 8, Golden Sun, 9, Blixten Pellini. Ser du någon tidig häst, Thomas? Ja, Hogan nummer 10 har också gått felfritt och han har en hög kapacitet, men möjligen inte lika bra som de två favoriterna. Favoriterna står i alla fall med 20 meters tillägg och har öppnat hyggligt, medan den tidiga ledaren heter Spring Wells. Görs av röd och svart kusk, Ulf Eriksson. Där bakom nummer 2, Secret TJ. Fram då i andra spår nummer 5 Super Michelle upp mot första 500 meterna, där ledaren på lite bättre än 18 är 17,5. Nummer 8 Golden Sund sitter just nu i andra på utvändigt och har fått väldigt fin start på loppet, medan Blixten Pellini har sladdar och inte har tagit in en meter så tillägger sig på sist. Positionerna intagna då med 4 Spring Wells nu tillsammans med totofavoriten nummer 8 Golden Sund. Där i ryggen har nummer 5 Super Michelle krupit ner och så är det galopp för 6 Greg Butler som försvinner ut ur bilden. Favoriten Blixten Pellini nummer 9 sitter sist. Framför honom nummer 10 Hogan. Tempot första varvet 1.17. Ja, det ska bli intressant att se nu om Golden Sund, om han tänker sitta kvar där han gör. Det verkar så, och på det viset så bjuder han sin häst en lite oförmönlig löpning. Så får vi se vad Blixten Pellini kan göra ifrån kön här sista 700-800 meterna. Blixten Pellini som har galopperat de två senaste gångerna, men som nu alltså är fel. För vi vet ju att han kan gå en ruggig långsida när han går där hemma. Bara 700 meter återstår loppet då. 4 Spring Wells, den 25-åldsare ledare framme med Golden Sun utvändigt på väg i spåren. Och nummer 10 Hogan som drar fram nummer 9 Blixten Pellini. Mycket bättre tempo. Jag tycker Thomas att 8 Golden Sun har kopplat lite grepp om ledande framme. Ja, det har gjort. Samtidigt så är det möjligt att Hogan kan vara lite i vägen för Blixten Pellini här nu. Som inte kan gå i närkamp med Golden Sun på grund av att han i så fall får ut i fjärde spåret sista sväng. Så galopperar favoriten Golden Sun mitt i sista kurvan. Spring Wells har tryckt smör där framme. Det är Super Michel som anfaller i andra spår. Där är Hogan i tredje spår och så längst ut Blixten Pellini. Upploppsklockan har ringt. Här kommer Blixten Pellini. Sören Norberg från Axevalla här på sin häst. Blixten Pellini är tillbaka i hetluften. Han avgör lekande lätt. Tar ett par snabba steg in mot mål. Han passerar mållinjen där. En glad Sören Norberg och segerskäst. Blixten Pellini travade 1.14 sista varvet. Och vi fick en överlägsen vinnare i V5 första avdelning. Här får ni bekräftelse på det. Nummer 9 Blixten Pellini vann för 5 Super Michel och 4 Spring Well. Vinnaroddset 2,69. Platserna 17, 19, 33. Vinnartiden godkända 1.15,4. Två strukna hästar observerar det. Nummer 3 och 6. Jag heter segerkusken i första V5-loppet här med Blixten Pellini, Sören Norberg från Axevalla. Grattis, Sören. Tack så hemskt. Idag skötte han sig fantastiskt. Ja, han hade en vass speed till slut och det var roligt att få visa upp honom i det skicket.
Han har galopperat två gånger som stor favorit. Vad har du tänkt då? Nej, det har funnits anledningar. Han har varit i trånga situationer och det har varit en annan detalj som har krånglat. Men det funkar idag. Här har vi stått och väntat ganska länge nu och hästen har stått blickstill. Han är ju lugn egentligen. Ja, då, det är ju i grunden en väldigt lugn häst. Men det är klart att atmosfären här är så tajt nu och det är så mycket folk och en massa omstarter så han blir lite skärrad. Hur känns det att passera förbi hela det här läktarhavet? Jag hade önskat att alla kuskar fick känna på. Det är en sån känsla som man, det går inte att beskriva. Det är enbart skönt. Grattis Sören, kör nu in med hästen här. Då har ni fått träffa Sören Norberg. Nu ska ni få träffa Sven Melander. Ja, det ska ni få göra. Här sitter jag. Och som sagt, det körs fort på Solvalla idag och det kommer att köras ännu fortare i Spaniens Grand Prix. Men innan vi flyttar över dit så ska ni få dagens hålltider. De ser ut så här. Om en liten stund så lämnar vi över till Spaniens Grand Prix. Som startar klockan 14. 14.10 kommer vi tillbaka med första försöket. 14.20 fortsätter vi i Spanien. 14.40 tillbaka till Solvalla för det andra elitloppsförsöket. Och sen kör de slut ner i Spanien fram till ungefär 10.03. Och då återvänder vi till Solvalla med kallbloden och med finalen i elitloppet och intervju och kommentarer. Men som sagt, vi ska ner till Spanien där det kan bli väldigt mycket finskt idag. Det är ju så att det finns två stycken finska förare, Mika Häkkinen och J.J. Letto. Och de har tredje och fjärde bästa träningstid. Schumacher har naturligtvis fått pole position som vanligt. Han har vunnit till alla F1-lopp det här året. Och på plats finns Peter Eng och den gamla racerföraren Eje Elg som ska kommentera detta lopp. Och jag är inte riktigt säker på att jag har kontakt med Spanien. Är det så? Just nu så har vi alltså ingen kontakt med Spanien. Och som sagt, det som händer så, de stora loppen här idag på Solvalla, om vi ska hålla oss vid det här en liten stund, va, så är det så att ni kommer att få alla V5-loppen. Vi har redan visat det första V5-loppet och sen så kommer det elitloppsförsöken. Och sen under tiden som man kör klart ner i Spanien så bandar vi de andra V5-loppen och de kommer alltså att försena det klart ner i Spanien. Och efter Formel 1 Grand Prix så kommer vi också att visa försöken i repris för de som till äventyrs missar dem. Och då ska de kommenteras här i studion av våra två utmärkta kommentatorer och referenter, Lillis och Uno Hedin. Och om jag frågar så här lite, vad är era utsikter nu inför dagen? Vad tror du, Lillis? Ja, jag är övertygad om att Elitloppets vinnare heter Pine Chip och jag har sett honom värma upp och jag har ingen anledning att ändra uppfattning. Okej, då hör jag nu att det är klart med Spanien. Över alltså till Peter Eng och Eje Elg i Barcelona. Start i första försöket av Solvallas internationella elitlopp och här får ni startlistan. Nummer ett är Extrem. Svensk häst som körs av Tommy Hané, amatörtränad. Nummer två, tysken Daniel Lobel. I sulken Wilhelm Pahl. Nummer tre är Toss Out. Körs av världsmästaren Heinz Wevering som har vunnit över 10 000 lopp. Nummer fyra, storfavoriten, den amerikanske hästen Pine Chip som körs av Chris Boring. Nummer fem, Finlands representant Juuson Lauko med en av världens största artister i sulken Jorma Kontio. Nummer sex, fransmannen Abo Volo med Paul Viel. Nummer sju, Ambro Keepsake. Född i Kanada, nu i träning i Sverige hos Sveriges champion Stig och Johansson. Och längst ut bakom startbilen, nummer åtta, Ina Skott. Vår egen favorit med Kjell P. Dahlström i sulken. Distansen är 1609 meter, en engelsk mil. Och det här är ju otroligt intressant. Och jag skulle vilja säga Thomas E. Ina Skott från ett åttonde spår. Hur skulle du göra om du fick lägga upp taktiken så här på förhand? Ja, med tanke på det utgångsläge hon har, så tycker jag att Kjell P. Dahlström ska ta det lite försiktigt och förlita sig på att hon ju är blixtrande snabb och kan spida. Ja, längst ut på vingen Kjell P. Dahlström, vad är dina innersta tankar just nu? Ja, det är ju att göra det bästa tänkbara av den här situationen. Det känns inte 100% bra med ett åttonde spår, men jag litar på min häst och jag försöker en bit. Försöker du ta ledningen? Nej, men jag försöker komma ner. Jag måste köra till, för att det går inte att backa direkt, för då kan jag bli 30 meter efter. Utan jag måste köra till en bit och avvakta och titta vad som händer.
Ina Scott står just nu i 4,50 i odds, alltså 45 kronor tillbaka per satsa 10. Jättefavorit är nummer 4, Pine Chip, som vi ser här. Tränas av Jack Sylvester, killen som tidigare tränade McLobell och som här har fått fram en ny världsartist. I sulken sitter mycket rutinerade Chris Boring. Vad säger du om den här hästen då, Thomas? Jag har inte sett honom löpa nu, så att det är ju naturligtvis svårbedömt, men han har ju rykte om sig att vara i klass med de allra bästa vi har sett. Maybe the great favorite, Pine Chip with Chris Boring. What is your feeling just now? Well, I'm feeling very excited. There's a lot of enthusiasm and the crowd is really into the race. I'm really proud to be here and just be a part of the tradition. It's very exciting for me. Is there any special horse you are afraid of? You know, I'm afraid of all the horses until the race is over, because I haven't watched the competition race, so I really don't know what to expect. I saw some film on Copiad, and he was very impressive. And Ina Scott? I didn't see Ina Scott. I don't know the competition, but I know if they're good enough to be in this race, they're good horses, very good. Are you going to try to take the lead in the race now? Well, it's very hard to predict what's going to happen in the race before it starts. I hope that I can be fortunate enough to... Ja, mycket svårt att förutsäga vad som händer, säger Chris Boring. Vi får snart se. Pemplan Chip inte känns som någon riktig startraket. Den tror du tar ledningen, Thomas? Ja, jag skulle tro att Pine Chip kommer att köra för ledningen, och jag tyckte att Kjell Ahlström hade rätt inställning så här till början med, och jag hoppas att han följer sin intention. Snart får vi svaret. Startbilen accelererar och de är iväg. Vi vet förutsättningarna. En engelsk bil, 1,5 varv drygt. 4 hästar ska vidare till finalen och naturligtvis hård körning från ledningen. Det är svensken nummer 1, extremt Tommy Hané, som tar ledningen från sitt innerspår. Det är utvändigt nummer 3, Toss Out, med Heinz Weber i tredje spår. Kommer Ina Scott tassande, och vad ska Dahlström göra nu, Thomas? Ja, nu måste han fortsätta framåt, för det finns inget annat att göra. Det är bara hoppas att han blir nedsläppt, annars är det chanslöst på honom. Fruktansvärd öppning där framme. Hästarna på väg upp mot första 500 meterna som de kommer till. Där, jag tycker om min klocka, det är en 11. Ja, Kjell Ahlström lyckas trycka sig ner i ett andra par utvändigt, som nu har blivit positionen utanför ledaren med favoriten Pine Chip i rygg. Jag hoppas att det ska räcka för att Ina Scott ska gå vidare till finalen. Här har vi alltså nummer 3, Toss Out, amerikansk häst. Så är det galopp tyvärr för Daniel Lovell invändigt. Ina Scott trycker på utvändigt och ledaren till attack också. Pine Chip med Chris Boring som... lekande lätt glider upp till Ina Scott och övertar ledningen på sista långsidan. Han sköljer över fältet och försvinner till ledningen. Han har öppnat första varvet efter 1,11,5. Ja, Ina Scott ser rejält tagen ut redan här, och det ser ut att bli svårt för honom. Ja, Ina Scott får svårt just nu, som det ser ut att ta en finalplats. Det är Daniel Lovell som galopperar invändigt, han är borta. Men det är Pine Chip som joggar rundan i ledningen där framme. Bakifrån har... Abo Volo, den franska hästen, tagit upp jakten. Där är flera hästar som kan ta fjärde platsen, men det är Pine Chip som krossar fältet. Där har den amerikanska hästen Pine Chip har presenterat sig. Där bakom jobbar Tossan för en finalpass. Där är Abo Volo, och där är Houston Lauko som spurtar strålande till en andra plats. Men det är Pine Chip som vinner överlägset. Pine Chip, Chris Boring, Houston Lauko blir 2, Abo Volo 3, och Tossan tar den sista platsen. Ina Scott är sist och utslagen. En fantastisk prestation av Pine Chip. Det var en underbar häst att se, och han rörde ju sig så lätt och så rätt, och det, han såg ut att ha en växel till i kropp. Ja, den här hästen blir naturligtvis oerhört svårslagen. Det ska till någonting alldeles extra. Vad säger vi om Ina Scotts prestation då, Thomas? Tyvärr, hon kan ju inte ha varit i sina sunda vätskor eftersom hon var så tidigt slagen. Nej, hon fick visserligen en tuff första sväng, men det ska hon normalt sett klara, och vi ser här nu att hon, när Pine Chip ger sig till attack och Kjell P då försöker svara, så finns det ingenting att hålla emot med, utan hon ger upp efter bara 50 meter, så är det slagen, och sedan börjar hon att hålla i det fältet, och så är vi inte vana att se henne. Kan det vara någon psykisk chock för den där Pine Chip då, efter ett tufft utgångsläpp, bara springer förbi henne?
Det tror jag knappast. Hon har ju visat hårdhet och tuffhet och är ju inte en häst som ger upp, utan hon har säkert gjort sitt allra bästa även idag, och jag är säker på att någonting är fel och hon inte är 100% frisk, och då tryter ju krafterna snabbt. Här är en Pine Chip mitt i sista kurvan på väg in mot upploppet. Titta på Houston Lauke som har körts perfekt av Jorma Conti och hela vägen invändigt. Han får luckan här vid ingången till upploppet och kommer att spurta till en andra plats. Vi lämnar över till Leif Loket Olsson. Congratulations, Chris. Thank you very much. What a fantastic horse. He's a wonderful horse and a great thrill to be here to participate with you people today. You won very, very easy. Well, he seemed to be very good today, yes. Have you heard the time? No, I haven't. I don't know much. I think 1:11. Very good. Very good. And now the final. Well, we'll hope for the best. You are going to choice start number 1 or 2 or 3? We'll have a choice. I don't know what. We'll have to talk to Mr. Sylvester. Okay, congratulations. Thank you. Thank See you in the final. Thank you. Okay. Det var alltså Chris Boring som körde den här fantastiska hästen Pine Chip som vann hur överlägset som helst. Tyvärr innan skott långt, långt efter. Pine Chip, en fantastisk individ. Jag har en 11, jag underkant i en 11 första 500 meterna, drygt i en 11 första varvet, och han fortsatte i samma tempo. Vi har fortfarande inte fått någon vinnartid, men allt tyder på att Pine Chip i alla fall har vunnit på en tid väl under 1:12. Jag har den amerikanska flaggan i vinnarcirkeln. Jag ser ägaren Lou Gaida står där nere. Samme Lou Gaida som för ett par år sedan tog emot Max Lobel. Hur kändes det när du kom in där, Thomas, med Mac Lobel efter försökssegen? Jo, det känns ju bra, men samtidigt så är ju inte övningarna över, utan man kan säga att har man en Mac Lobel och en Pine Chip, då ligger man i tankarna en bra bit längre in på dagen. Det här är ju så att säga första förberedande inför en kommande final där det hela ska avgöras. Nu är det en prisutdelningsceremoni här nere, och därefter, vad händer med Pine Chip? Tvättas han, svalkas han av, duschar han? Ja, han går nu tillbaka till stallet och där han duschar och får slappna av och blir masserad och händertagen på alla sätt och vis av sina fötter. Pine Chip som alltså resolut presenterade sig för den svenska publiken och levde upp till högt ställda förväntningar. Hur känner sig Kjellpen nu, tror du, efter misslyckandet? Ja, naturligtvis är han ju oerhört besviken och samtidigt bekymrad. Jag tror att i det här ögonblicket så tänker han ju mer på vad som kan vara fel på hästen. Håkan Lillis Olsson har träffat Kjellpen. Sen blev det lite besvär, men jag kom ner bra i alla fall, tyckte jag själv, att det är 450-500 körda. Ja, Kjellpi, en besviken Kjellpi, vad hände? Nej, det är kortare och kortare steg bara. När jag märkte det så la jag av, tog upp. Du tror att din häst har varit sjuk idag? Nej, det kan ju vara att hon är med hovlederna. Någonting är det, va? Det blir ju sånt, det är sånt som vi får titta på. Tråkigt att det händer just i det här loppet, Kjell, men det kommer nya lopp, ett nytt elitlopp nästa år, vi siktar väl fram. Ja, absolut, va? Det var ju inte normal innan, jag märkte ju det, va? Efter cirka, stegen blev bara kortare, och det är inte innan skott. Då tar vi nya tag. Absolut. Ja, det är klart att Dahlström är besviken, men naturligtvis ändå fattar här i vinnarsäkringen. Istället en lika belåten Chris Boring, men jag tycker Thomas, han tog det ytterst professionellt. Jack Sylvester får bestämma startspåret. De amerikanska professionella kuskarna, de överlåter det mesta till vad tränaren säger. Vi ska veta det att den är Chris Boring, har vunnit över nästan 4000 lopp, 3800 segrar och har varit med mycket, mycket längre i den här branschen. Ja, det är ju så här att det är ju den tränaren som har ansvaret och bestämmande rätten, och han har att operera med hästens ägare i första hand och klart också inhämta synpunkter från kusken. Men i det här sammanhanget så är ju så att säga kusken den tredje rangordningen. Samtidigt så fick vi reda på att vinnartiden för Pine Chip blev 1:11,8. Pine Chip som ditloppet före nummer 5 Houston Lauke, fransmannen 6 Abo Volo, och så tar då den sista finalplatsen av tysken nummer 3. Favoritplatsen 1:41, platserna 12, 23 och 7.
17. Ingen struken häst här. Och på V5 ska det börja med 2x4. Två favoriter har inlett V5-man här på Solvalla idag. Då så är det dags att gå tillbaka till Spaniens Formel 1-lopp och vi lämnar er åter välkomna till Solvalla. Det är alldeles strax klart för det fjärde loppet som samtidigt då är V5-3, andra försöket till elitloppet. Thomas, jag måste ju ändå säga det, man är ju lite chockad så här efter Pine Chips uppvisning i det första försöket. Vilken utklassning han tar det för. Ja, framförallt tyckte jag att hans uppträdande var så fantastiskt imponerande så att det vill verkligen till att Copiado Örl och vem det nu ska vara som ska kvalificera sig här, att de är på topp för att de ska ge dem en chans. För er som har spelat V5 ska jag säga det att V5-värdet efter två avdelningar är 26 kronor och vi vill då redan här presentera startlistan till det andra kvalhitet till elitloppet. Samma distans såklart, 609 meter en engelsk mil auto från innerspår Franciscan, den femåriga härliga hästen Bahama som körs av Jean-Pierre Dubois i den framgångsrika franska familjen Dubois som har mer eller mindre sopat rent där nere de sista åren. Nummer två kommer från Norge, heter Shamrags och körs av Noralf Brekken. Norges idag klart bästa häst de senaste åren får man säga. Nummer tre, en amerikansk häst som numera ägs i Sverige, heter Giant Force och körs av Olle Goop. Nummer fyra kommer från Kanada, allt mer framgångsrika transportnationen Kanada. Hästen heter Earl och körs av unge Chris Christopher Jr., 22 år gammal. Nummer fem är Le Moyne Square som har gjort det bra länge både här hemma i Sverige och internationellt, får nu en välförtjänt plats i ritloppet, körs av Jim Frick. Och så då, från Värmland, helsvenske Copiad med Erik Berglöf i sulken. Tänk så många tummar det hålls för den hästen. Nummer sju heter Bullets Igor, ytterligare en helsvensk kille, tvåa i svensk travderby. Tränas av Bengt-Åke Angel i Halmstad, körs av Lennart Forsgren. Och så då fjolårsvinnaren nummer 8, Seacalf, som inte kommer till start. Han ströks tidigare i veckan, har råkat ut för en infektion och fick stanna hemma i Hamburg hos sin tränare Charles Grendel. Där har ni hästarna i det andra elitloppsförsöket och det faller återigen ett strilande regn över den stora publiken på Solvalla. Och jag frågar dig Thomas, när ni nu tittar ut över banan, 1,11,8 vann Pine Chip och det är klart att banan blir ju inte lättare utan det här. Nej, och banan var ju långt ifrån bra när han löpte sina 11,8 heller, så att det understryker bara vilken otrolig prestation han har gjort. Ska vi snabbt gå tillbaka till V5 och konstatera att V5 idag har omsatt 13,6 miljoner kronor och det har börjat så här. Med seger i den första avdelningen för nummer 9 Blixten Pellini, strukna här nummer 3 och 6. Observera sent struken nummer 6 off-road. I den andra avdelningen seger då för 4 Pine Chip, två favoriter, utgångsvärdet efter två avdelningar små 26 kronor. Så har det inlett på V5 här på Solvalla. Och så då denne Copiad. Vad kan han göra? Det här är ju det stora svenska hoppet. Fyra helsvenska hästar finns med i årets upplaga av elitloppet. I den första avdelningen så slogs Extrem och Ina Skott ut. Båda två var helt chanslösa. Här i den andra avdelningen så står våra förhoppningar till Copiad och Boles Igor. Det ska bli intressant att höra vad Erik säger om sina förutsättningar. Ja, inte bara hela Värmlands favorit utan hela Sveriges favorit. Copiad med Erik Berglöf. Erik, alldeles innan start, dina innersta känslor nu då? Ja, det hästen känns pigg och fin och mjuk är han också. Ja, vi får se vad som händer när vi vänder upp bakom bilen. Det är spännande det här och det känns att det är livat och glatt runt omkring. Och jag hoppas att vi ska kunna göra en bra prestation. Ska du friska i ordentligt för att komma till spet snabbt? Nej, jag försöker nog att ta ett lite försiktigt i första biten och hoppas att han håller sig lugn och sen gå fram i ett tidigt skede. Copiad, ja. Vad tänker han egentligen? Hur känns det pulsen på honom, Thomas? Ja, det är klart att hela svenska, alla svenska förhoppningar vilar ju på Erik nu och det är klart att han känner av det, men han är ju laddad naturligtvis. Vad tänker den här killen då? 22-årige Chris Christopher Jr., yngst i elitloppsgänget. Han kör kanadensaren Earl. Chris Christoforo, number 4 Earl. What is your feelings just now? I'm very excited. I've never experienced anything like this before. It's excellent turnout here today and hope we have some luck. Well, you're trying to take the lead in the race.
I might. I'm going to see what happens when the gate opens and see how my horse feels today, and we'll go from there. Good luck. Thank you. Chris Christopher Jr. sa alltså att han känns naturligtvis väldigt i en hög ställning inför det loppet. Vad skulle han göra? Jag tror inte han har kört inför en så stor publik tidigare. Loket frågade honom också om han skulle köra för ledningen, och han fick ju se hur loppet utvecklades. Men jag tror, Thomas, jag såg faktiskt den här hästen tävla på Yonkers Raceway förra året i augusti i VM-loppet. I VM-loppet som vanns av Giant Force före Meadow Prophet. Och då öppnade Chris Christopher Jr. stenhårt 1-8 första kvarten, första 400 meterna för att få ledningen, och jag skulle kunna tänka mig att han gör liknande, något liknande nu. Berglöfs taktik då? Ja, jag tror att Erik kommer att ta det förhållandevis lugnt första biten för att hans häst ska få gå felfritt och trava in sig. Och Giant Force här har ju ett spår innanför Earl, och men har ingen chans att ta ledningen. Han är extremt långsam ut, och Olle Gop hoppas nog bara att tempot ska bli väldigt högt och att han ska få en chans att komma tillbaka senare i loppet. Hästarna vänder upp på en startbilen som står placerad vid 900 meters pålen. Som vanligt här kommer sedan att samla ihop fältet, början loppet sakta för att sen så accelerera och släppa hästarna mitt på den bortre långsidan. Distansen alltså i en engelsk mil, 1609 meter. En intressant häst i det här fältet är ju Franciscan Bahama, som fransmännen har ju haft väldigt stora framgångar genom åren med sina ston inte minst. Men nu har det varit lite tunt de sista åren. Nu, och nu kommer man tillbaka med denna tjusiga häst, och jag hoppas verkligen att hon kan ge fransmännen en känsla av att hon ska återkomma året år igen. Jag ska säga det att starten fick avbrytas. Man har också ett speciellt system för att samla upp fältet bakom startbilen. Jag tror att det var unge Chris Christopher Jr. som inte riktigt hade hajat det där och gjorde att man fick börja om från början. I blå dress med gul hjälm, familjen Dubois fina välkända färger, ser vi Bahama. Femårig fransyska som alltså har tjänat nästan 11 miljoner svenska kronor utan att hon ännu på något sätt etablerade eliten. Hon har alltså tjänat sina pengar enbart i de franska unghästloppen. Det är roligt, Thomas, att Jean-Pierre Dubois antog inbjudan att komma hit, för att vi längtar ju fortfarande efter en fransk häst igen i toppen. En, gärna ett sto, eftersom de franska stona har lyckats så väl. Du har tittat på några av de bästa franska stona under åren i elitloppet. Ja, det har ju, vi minns ju lång tid tillbaka så vann ju Chelinot två gånger, och det är kanske en av de absolut finaste hästar som någonsin har tävlat i Solvalla. Sen finns det ju ytterligare hästar, och vi minns Rousseau och Rocky Pin. Så det har funnits många, och det är klart att visst längtar vi alla efter att fransmännen ska komma hit med sina bästa. Och de har ju, normalt sett så tillhör ju de bästa franska hästarna absoluta världseliten. Vi vet ju att vi har en fransk häst redan i finalen, nummer Abo Volo, som Paul Viel var trean i första försöket och alltså är finalklar med. Och för att göra ett nytt försök, ska vi dra startfältet en gång till, så är det alltså från innespår fransyskan Bahama. Bakom henne en röd kusk, det är norrmannen Noraltbrecken med Stjärnrags. Där bakom nummer tre Giant Force, världsmästaren från augusti förra året som alltså numera i svensk ego. Och vi kanadensaren Earn med Chris Christopher Jr. Chris Christopher Senior är faktiskt superiot. En sympatisk herre som har gjort stor reklam för sig och sitt hemland Kanada här i Sverige. Fem Le Moyne Square, otroligt startsnabb den är Le Moyne Square. Jag skulle vilja se den som tar ledningen från Le Moyne Square om Trick vill. Där har ni mitt tips på vem som tar ledningen i loppet. Och så då nummer 6, Kopiad, Erik Berglöf. Åh, så många tummar som hålls för den här hästen här på Solvalla idag. Och så 7, Bolle Siger, en liten knatte som inte ser mycket ut för världen men som har ett tigerhjärta. Nummer 8, Seacup, finns inte med tyvärr. Så ser det ut när hästarna är bakom startbilen. Hög puls nu på Solvalla. Startbilen accelererar. Det var 50 meter kvar till start. Här kommer de. Och de är iväg.
Jublet stiger från Solvalla stora läktar och det är hård körning första biten. Det är Le Moyne Square som försöker få ledningen, kommer inte ner därför att det var Earl i vägen. Det är Shanrags nummer två som har tagit ledningen med Earl utvändigt. Bahama, fransyskan, är oväntat bra med ryggen på de två första. Urskinligt tempo. Fyra är Le Moyne Square. Där är Giant Force näst sist, Copiat allra sist, både Sigurd. Svenskarna i kö. Ohyggligt tempo där framme när Earl tar över ledningen, kommer upp till första 500 meterna där. 1-8! Ja, det var uppenbart så att Norald Koecke bakom Shanrags inte ville släppa ledningen, men han blev helt enkelt tvungen till slut. Oerhört utgångstempo. Vad händer 900 meter och mål? Här kommer Copiat! Ja, samtidigt så lämnar Shanrags ryggen på Earl och ger sig ut i andra spåret. Under ett öronbedövande jubel så är det Copiat som glider fram till Earl. 750 meter från mål, det är knappt så vad man säger. Det är Copiat som tar över ledningen. Earl finns i ryggen, där är Shanrags. Undrar vad Copiat kommer upp till första varvet på för tid. Jag knäpper av min klocka där. Titta på den, 1-12. Copiat gjorde rätt, gick i det ögonblick när tempot lugnades upp. Där är Shanrags utanpå ledaren. Där är Bahama i tredje spår bakom dem, smyger Earl. Där är Bullet Sigurd och där är Giant Force. Men Berglöf, Copiat drar undan. Han slutar vinna, Thomas. Ja, det ser väldigt bra ut just nu. Jag tycker Shanrags hänger med fantastiskt bra med tanke på den stenhålla öppningen som han var med om. Kanadensan Öl har hissat nödflagg bak i fältet som var med på samma öppning. Här får Pine Chip någonting att bita i. Här kommer Copiat. Två svenskar blir rätta och tvåa. Bole Sigurd spurtar heroiskt i andra platsen. Det svenska stålet biter fortfarande. Copiat vinner suveränt. Bole Sigurd blir tvåa. Norske Shanrags blir trea, tror jag. Och Bahama tar den andra franska platsen i loppet. Öl är utslagen. En fantastiskt rolig utveckling av det här loppet. Copiat visade hur bra han är och samtidigt tycker jag att Bole Sigurd är loppets stora överraskning som från ett dåligt utgångsläge perfekt körd utav Lennart Forsgren. Spurtade strålande och visade ju en fantastisk klass. Ja, det här var väldigt roligt tycker jag också att det stämde med positionerna här. Det är klart Earls 1-8, nästan underkant på 1-8 första 500 meterna måste ju ha varit grymt för hästen. Det var tufft. Han är ju van att öppna hårt och jag har en känsla av att körande Chris Kristoffer blev lite överraskad av att inte få ledningen. Noah Fräcken berättade tidigt in i första sväng att jag tänker behålla den här ledningen, men Kristoffer fortsatte att trycka och till slut så fick då Noah Fräcken gesat med sin Shanrags som trots det här höll fantastiskt bra. Här har vi hästarna 400 meter från målen. Repris TV, Copiat eldar på för fullt tycker jag. Redan här har grepp om det hela. Shanrags gör det också kolossalt bra. Bahama är där. Och så har då, som du sa Thomas, Lennart Forsgren smugit fram. Både Sigurd exakt i rätt ögonblick. Och här kommer de in mot upploppet. Ja, vad säger du? Ja, jag säger så här att Bole Sigurds prestation har vi nämnt. Den är femstjärning. Earl var sämre än vi hade väntat oss och även Giant Force tycker jag borde ha kunnat bättre med tanke på att loppet blev kört på ett sådant sätt som borde ha passat honom. Då fick vi ungefär den final vi hade hoppat på. Hoppas nu bara att regnet upphör. Det strilar ner mera än det har gjort på länge. Vi ska konstatera det att vi har på plats nu tillsammans med Berglöf, Leif Loket Olsson. Ja, här har vi Erik Berglöf och Copiat och Erik kan se lite smutsig ut, men han ser lycklig ut. Ja, det är klart att få vinna ett försök i Elita, för det är en dröm som går uppfyllelse. Hur känns det när hela publiken jublar och lycka här? Ja, jag bars fram hela upploppen ner och jag kände fantastiskt. Du tog det lite lugnt i starten, Erik. Ja, jag såg ju att det blev en riktig tokkörning där fram och jag visste ju att det går inte att köra på det viset. Men det gjorde ju att jag slapp och ge mig iväg för tidigt också. Det var en klar fördel. Och på bortre sidan så slet du för att få bort några öronkappar eller vad var det? Ja, jag ville ge en lite extra luft där och sen gick det kan ju få lätta fötter hela vägen mot mål. Och extra roligt att Bole Sigurd var tvåa. Ja, vi har kämpat i många löp i lag och det tycker jag var skitkul. Men du såg också loppet förut förstås. Pine Chip, vad säger du?
Jag tror det blir väldigt svårt att slå, men jag ska göra vad jag kan, eller hur? Om du nu får välja spår före Pine Chips kuske, vad väljer du då, innanför eller utanför? Jag väljer spår 2 om man får välja först. Om han nu väljer spår 2, vad tar du då? Då tar jag 3. Då tar du 3, det är bättre än 1. Ja, jag är stor risk för galopp om jag har chansen, för jag vågar inte det. Grattis Erik och lycka till i finalen. Tack ska du ha. Ja, här är ju nästan 30 000 människor, kanske mer på Solvalla, som kommer att ta emot Copiad och enormt populär Erik Berglöf. Det var intressanta synpunkter han kom med, Erik, där om spårvalet, Thomas. Ja, men det är ju alldeles riktigt resonerat. Han har inte en chans att vara med och köra av ledningen. Han ska ju inte ge sig in i det heller, i och med att det finns en viss osäkerhet med just startmomentet. Håkan Lillis Olsson har träffat någon intressant nere på stallbacken. Här har vi några verkligt lyckliga killar. Lyckliga över ett andra pris i försöket. Bengt-Åke Angel, allt i allo. Tränare, ägare, upphöder allting bakom Bolit Sigurd. Du har varit 2, men är du verkligen lycklig? Ja, jag är nästan lite rörd. Jag trodde aldrig det skulle gå så här bra. Jag har väl Lennart att tacka för det mesta. Han körde på ett mycket, mycket bra sätt. Hästen är bra och jag är lycklig. Bättre förutsättningar nu inför finalen, för nu blir det ett bättre spår. Ja, tycker jag. Som hästen visade till slut nu, vi ryckte ju inte luvan den här gången, så skulle inte förvåna mig om vi blandar oss i bland om 3. Och den luvan, den ska Lennart Forsgren förmodligen rycka av i finalen. Bolit Sigurd gjorde ett mycket bra lopp. Ja, nu blev det ju ett passande lopp för hans del. De öppnade ju våldsamt och jag körde ju för en finalplats från början, och då det blir som en överpejsat, om man inte är med i rusningen så blir det lätt så här. Men du är mycket nöjd med din här? Oja, det var, han gick rejält fort över linjen och det var lite sparat, och den är i för sig behövas till finalen. Har han någon chans? Det är 2 monster, Pine Chip och Copiad. Nej, normalt sett inte. Det är väl då om de här monsterna krigar för mycket mot varann, men Pine Chip imponerar ju även Copiad, men det finns ju bra platser och bra pengar bakom de 2. Lycka till, det här var en stor seger, andra priset i försöket. Ja, om man nu får kalla en andra pris, men vi är mer än nöjda. Ja, det är klart att grabbarna är nöjda med det. Ingen tvekan om det. Thomas, det var mycket tal om huvor som rycktes och så vidare. Erik Berglöf drog den där extra gasen, ryckte huvan av öronen på Copiad. 500 meter från mål, 550 meter från mål. Både Sigurd behöll huvan på. Ska du förklara vad det handlar om? Ja, det handlar om att man med, kan man säga, poppar i öronen och en liten hetta över huvudet dövar ner hästarna en aning. Här har vi då alltså lopp 4, VFM avdelning 3, det andra elitloppsförsöket. Nummer 6, Copiad, vann före 7, Bolit Sigurd, dubbelt svensk i topp. Norsk på tredje plats, 1-2, Sean Rex. Fransk på fjärde platsen, den sista finalplatsen till 1, Bahama. Favoritoddset 1.31, platserna 11, 20, 16. Vinnartiden här 1.12,3. Struken var nummer 8 och så har det börjat. 9, 4, 16, 3 första VFM avdelningarna. Nu är ordet ditt, Sven Melander. Ja, det tackar jag för. Så småningom blir det alltså en final med Toss Out, Pine Chip, Houston Lauco, Abo Volo, Copiad, Bullets Ego, Chan Rags och Bahama. Alla länder i stort sett är representerade. Sverige, Norge, Finland, USA, Frankrike och Tyskland. Det kommer att bli en fruktansvärt spännande final, tror jag i alla fall. Men nu ska vi i alla fall låta Formel 1-grabbarna i Barcelona köra färdigt sitt lopp. Jag lämnar över till Peter Eng och Eje Elg. Älg så mycket för Formel 1-referatet från Barcelona, som alltså vanns av Damon Hill. Det är son till den gamle kanonen Graham Hill. Det är inte så lätt att efterträda sin far. Det är inte så många som gör det. Framgångsrik i alla fall. Det finns en till i USA i IndyCar som också kör idag. Med Stefan Lillövis Johansson. Där kör ju både Mario och Andretti, gamle Formel 1-världsmästare. Och hans son är också mycket framgångsrik. Vi fick alltså höra den engelska nationalsången, och den lär vi inte få höra på Solvalla idag, eller hur grabbar? För att i några engelska hästar det är det inte på gång än så länge i alla fall. De har börjat lite med travsport i England. Ja, de har startat lite och har nyligen dragit igång en bana i Wolverhampton, så här kan hända saker och ting, för engelsmännen gillar ju att spela, och framförallt spelar de på hästar. Galoppen är ju stor där. Men det dröjer innan vi får en engelsk häst i elitloppet, det tror jag också. Ja. De är bättre på galopp. Vi ska i alla fall snabbt över till lopp nummer 5. Lopp 5 är V5:ans fjärde avdelning och samtidigt dagens dubbel avdelning 1. Det är ett lopp för femåriga hingstar och valacker. Distansen är 1609 meter och loppet är döpt efter Meadow Prophet.
Här har ni startlistan. Nummer 1 är Apple Trees Pride med Jocko Persson i sulken. 2 Fire Shot, Glenn Norman. 3 Missionary Man med unge Jonas Moberg. 4 Boss Is Back, Jorma Kontio. 5 är Dramatic Camp med Tapio Pertonen. 6 Quick Gison, Stig och Johansson. 7 Keystone Hampton med norske norrmannen Hans Petter Tolfsen var. Och 8 Boling med Tommy Hané. 9 heter Uvreds Öfsadröpp. Och 10 Wire to Wire, Örjan Kihlström. Merov Profit, ja. Har startat i ritloppet de 2 senaste åren, 92-93. Bästa placeringen 92 då han blev 2a. I början på det här året så dog Merov Profit i sviterna efter den där fruktansvärda olyckan som också tog Park Avenue Cathys liv. Det är därför man har döpt loppet till Merov Profits lopp, en fin gest från Solvalla. Här har vi favoriten Quick Gison, han har nummer 6. Utanpå honom nummer 7 Keystone Hampton med Hans Petter Tolfsen. De 2 hästarna är favoriter just nu, så det är inte alls bra ut för Quick Gison som har någon underlig anledning Thomas tar i galopp direkt. Ja, det är man ju inte van att se honom göra, han brukar vara väldigt säker. 1609 meter är distansen, favoriten är borta, det kan redan nu se när startbilen släpper fältet där. Bildrusning, första biten, det är nummer 4, Boss Is Back med Jorma Kontio som var väldigt snabb första biten, en knapp 8 åtsare. Där ute i banan också på gång nummer 5, Dramatic Camp med Tapio Pertonen. Finländskt i topp här i inledningen. I ryggen på dem smyger bra placerad nummer 2, Fire Shot, det är en 50 åtsare det. Och så då som andra häst i andra spår, perfekt placerad 3, Missionary Man med Jonas Moberg. Favoriten Quick Gison har galopperat bort alla möjligheter och är definitivt ur leken, liksom nummer 10 Wire to Wire som är allt för långt borta för att kunna göra någonting åt det här. Jag har en hård öppning här på 1:12.5. Du har tempot lugnat ner sig rejält. Nummer 3 Missionary Man har ju fått så här låt en jättefin löpning och sitter andra par utvändigt och jag tror att han kan bli väldigt farlig. Återstående favoriten Christian Hampton sitter sist i bland de felfria och är det den som möjligtvis har kunnat ge Missionary Man en rejäl match här nu. Om inte nu Boss Is Back som leder kan hålla dem stången. Han ser väldigt spänstig fin ut så här långt. Första attacken har kommit från Missionary Man. Våldsam temposkärpning då man rundar första varvet på 1:16 lite drygt kanske. Missionary Man i tredje spår utanpå finländarna. 4 Boss Is Back och 5 Dramatic Camp. Keystone Hampton, röd kusk, försöker också ut i banan. Många med chans är mitt i sista kurvan. Då Boss Is Back rycker undan med Jorma Kontio. Tycker Missionary Man har problem, Fire Shot kan inte, Keystone Hampton får långt fram, upploppsklockan har ringt, här kommer de! Det är finländaren Boss Is Back, men det tar emot för honom, 58-aren Fire Shot i ryggen men kommer väl inte att hinna, Keystone Hampton är också för sent ute, Jorma Kontio håller igång sin häst och han kommer att greja det, och med på trötta ben, seger är i V5-4, dagens dubbelavdelning 1, finsk seger för 4, Boss Is Back, Jorma Kontio. Jag är 5 fjärde avdelningen, första dagens dubbel vanns alltså nummer 4, Boss Is Back, Jorma Kontio, grattis. Fråga honom om han tycker att det var överraskande, säga till Peter Kankonen som får tolka här. No, ei ollut kauhean yllätys, että keli vähän arvelutti, kun meni vähän raskaasti, mutta ei se muuten ollut yllätys. Det var ingen större överraskning, han var lite skeptisk för att det var en tung bana, men han väntade kanske. Startsnabb häst som du sen höll undan med, men du fick kämpa. Det var lite nopea lähdössä, mutta sitten joudut taistelemaan voitosta. No kyllä, täällä joutuu taistelemaan munkin voitosta ja meidän voiton kyllä ratkaisi kovaa avauksen jälkeen, että saa ajaa hiljaa seuraavaan 500. Här får man alltid kämpa om segern. Det som hjälpte oss var att vi fick ta det lugnt i början. Men vad som är ännu mer intressant är att han var tvåa med Justin Lauko i första ritloppskvalificeringsloppet och gjorde ett jättefint lopp. Gratulerar till det. Fråga hur det där gick till. Karsinassa oli toinen Justin Laukolle. Hän onnittelee siitä. Kommentoi vähän sitä juoksua. No, juoksu meni suht hyvin, että, mutta tässä viimeisessä kurvissa ei mennyt saada vapaata rataa, mutta sitten kun sai vapaa rataa, niin hevonen tuli kyllä helposti toiseksi ja hevonen on huippukunnossa. Hästen är i toppform. Det var först i sista kurvan som han fick fritt spår och då kom han bra. Och nu i finalen, nu ska vi avslöja det. Han har fått ett bra spår, det kommer lottningen så småningom, men spår 1, så där behöver han ju faktiskt inte bli instängd om han sätter full fart från början. Nyt lähdet ykkösradalta. Pelkästet sieltä pussiin. No en mä pelkää sitä, että
kyllä mä uskon, että siinä vauhtia on ja toivon, että hevonen olisi neljän parhaan joukossa. Han är inte rädd för att bli instängd den här gången och han hoppas att hästen är bland de fyra första i finalen. Vem vinner, Pineship eller Copiad? Copiad. Copiad, sa Jorma Concio. Grattis, lycka till! Då är vi i direktsändning från Solvalla. Det är dags för det sjätte loppet, V5 avdelning 5. Dagens dubbel avdelning 2. Ett mycket fint fyraårslopp kallas fyraåringseliten. 6,9 meter auto. Vi hinner titta på eventuella odds på dagens dubbel och konstaterar att favorit är dubbelslag på 4. 4 här i det här loppet är Sogin, står i 25 gånger pengarna. Vi tror det är också nummer 6, Drywine, står i 28 gånger. Här startlistan. Nummer 1, Frisky Fraser, startar inte tyvärr. Nummer 2, Playmate, Frode Fladen, Norge. 3, Turnpike Taylor, från team Helen Johansson, Kjellpe Dahlström. 4, Sogin, Åke Svanstedt. 5, är Demon Brick, Stig och Johansson. 6, Drywine, körs av Ludwig Colgini, körs en sändning där. 7, heter Color Star, Tommy Hané. 8, Turbo Trust, Olle Goop. 9, heter Hans Bossöve, Heinz Wevering. Och 10, kommer från Norge och körs av Björn Sandberg, från Garberg, förlåt, heter Tamin Sandy. Distansen är 1609 meter, 150 000 kronor till vinnaren. Och det här är ett kanonlopp, ja, Thomas. Det är verkligen ett förklassigt lopp. Och, det är ju otroligt fina hästar med. Och vi ska inte glömma bort nummer 10, Tamin Sandy, den norska hästen som är ju, har fantastiska marit. Tyvärr en mycket tråkig inledning på loppet där både 2 Playmate, 3 Turnpike Tail och 9 Hans Bossöver har galopperat från start och är borta. Mycket snabb första biten, 7 Color Star som tar hand om ledningen, så också galopp för nummer 6 Drywine som försvinner ut i höger. Tyvärr förryckt lopp, flera fina hästar borta direkt, Thomas. Ja, det var tråkigt. Det återstår ju bara halva gänget ungefär nu och ledande Color Star är ju en väldigt bra häst också och kommer säkert att sätta färg på det här loppet. Upp utan på Calgary Star kommer norrmannen Tamin Sandy. Helt outstanding förra året med 30-21 segrar på 22 försök. Har haft lite trögt i år men är på gång. Där är ryggen på ledaren nummer 5, Demon Brick, Stig och Johansson. Och så i perfekt position i andra par utvändigt som andra häst i andra spår nummer 8, Turbo Trust. Med också som femma favoriten. Nummer 4, Sogin. Makalöst tempo där framme. Kom ihåg att det är segbana. 1-12 första femmorna hade jag. Ja, och man fortsätter att hålla skapligt tempo, tycker jag. Här kommer då attacken från Sogin som mycket raskt förbättrar sig. Knäpper av en klocka för första varvet. 1-13. Sogin, helt svensk, upp utan på Tamin Sandy som tar emot honom. Bakom tassar amerikanske Turbo Trust nummer 8. De tre lämnar fältet. Sogin, kriterievinnare, det största loppet för treåringarna här i Sverige förra året, trycker på utanpå Norges bästa fyraåring Tamin Sandy. Och vad kan då Olle Goop ses? Snart är de inne på upploppet. Upploppsklockan har ringt, bara 200 meter återstår. Här kommer de, tre kanonhästar. Tamin Sandy, Sogin, Turbo Trust. Sogin kopplar greppet. Sverige kopplar greppet här över Norge och Amerika, kan man säga. För det är Sogin som gör det igen. Enorm prestation av den här Sogin som mer och mer verkar bli den klart dominerande hästarna i åtminstone i Sverige. Nu visar han också att han tål att gå i internationell konkurrens. I sulken sitter Bergsåkers och Norrlands champion Åke Svanstedt. Det, Thomas, var imponerande. Ja, det var en härlig uppvisning och jag tyckte han med eftertryck visade att han är vår bästa fyraåring och kanske till och med en av världens bästa fyraåringar. Det måste jag fråga Thomas, när det blir så här att flera bra hästar galopperar bort sig. Det är sällan ändå man ser att så många bra hästar i den här klassen så att säga galopperar. Det är riktigt, men vi ska veta då att förhållandena är ju inte de allra bästa. Banunderlaget är lite kladdigt. Här får vi då slow motion från en repris från loppet 700 meter från mål. Är vi när Åke Svanstedt ger sig iväg med Sogin. En enorm långsida ger han då. Ja, och jag tycker Tamin Sandy som då har löpt utan rygg tar ju lätt emot samtidigt som Calor Star ger upp. Normalt sett en stark och bra häst, men i det här sammanhanget var han helt chanslös. Detta måste väl vara ändå hästar som är på väg in i eliten. Det här kan vara tänkbara elitloppshästar framöver. Absolut. Det är mycket som talar för att de här, när de har kommit så här långt i karriären och visar sån här klass, så brukar det så att säga inte vara dagsländer, utan då lever de utvecklas vidare. Och den här Sogin kan bli precis som vad som helst.
Sogin kliver undan sista biten, vinner ju hur enkelt som helst, han verkar till och med ha krafter kvar. 8 Turbo Trust, en nyimporterad amerikansk häst, blir 2 och norrmannen Tamin Sandy nummer 10 faller med flaggan i topp och blir 3. 3 mycket, mycket goda prestationer. Ska bli intressant att se vinnartiden. Jag tror att den kan bli så bra som en 13-tid, kanske till och med bättre än en 13. Den bästa alltså, 4 Sogin. Den här hästen tjänade förra året nästan 2 miljoner kronor. Vann då det värdefullaste loppet för treåringarna, kallas kriteriet, som gav honom 1,3 miljoner kronor. Det var en sensation då. Nu har Sogin inlett sin säsong, han gör sin tredje start, började med att göra bort sig. Galopperade i årsdebuten men vann sen, har vunnit 2 mycket lätta segrar och visar ju här att han nu är i toppform. Hans största uppgift är svensk travderby på Jägersro där han kan lägga nya 1,3 miljoner till sin prissumma, och fortsätter han sen så är det ju så att när en häst Thomas visar sin här klass, då är det ju ofta så att den tar tid vidare in i eliten. Ja, jag ser ingenting som, han uppträder numera väldigt stabilt och rejält och rör sig lätt. Han är ju inte rent fysiskt så framträdande, men en väldigt harmoniskt byggd häst som rör sig på lätta ben. Vad ska vi säga om förhållandena? Det har regnat och skvätter Thomas undan för undan. Fortfarande ingen segertid på honom, men alltså, öppnar man 12-13 ett varv, då må det väl ändå vara goda förhållanden nu inför elitloppsfinalen. Det är klart att förhållandena är ju inte dåliga. Det har slutat regna och barnpersonalen jobbar intensivt med banan här och det kommer naturligtvis att bli bra förhållanden, men det är klart samtidigt när vi drar ihop sig till en elitloppsfinal så med de hästar som finns i fältet, man vet att de har världsrekordtider i kroppen, så vill man naturligtvis att förhållandena ska vara helt perfekta och att det möjligen ska kunna bli ett världsrekord. Och det är klart att det är kanske inte att begära trots allt idag att de ska kunna göra detta. Får vi en bild till från vinnarskiken ska jag tala om att där nere står nu Leopold Ferrocken som bland annat har vunnit Solvallas internationella elitlopp med Yorkie till exempel. Han står tillsammans med den svenska tränaren Stig Engberg som är verksam i Paris. Det är grabbarna vi ser i mitten. Där är också en kille i blå jacka. Den grabben var ytterst nära att vinna elitloppet förra året eftersom han ägde Nordin Hannover som fick stryk med minsta möjliga marginal utav Seacal. 3 intressanta herrar. Jag skulle tro att det är en lycklig ägare som här vet att han har en häst som kommer att ta klivet in bland de allra bästa. Då lämnar vi tillbaks till studion så får vi höra vad grabbarna säger där nerifrån. Ja, då ska ni få höra vad grabbarna säger härifrån. Goddag, säger vi. Åke Svanstedt, det är ju en otrolig elitloppshelt för Åke Svanstedt från Bergsåker som igår alltså vann med Rialto Gai och Seb Trott och som nu så sätter han dit den här Sogin eller den mest lovande 4-åringarna i Sverige. Vi är skyldiga er en skylt för lopp nummer 5, resultatet, och det ser ut så här. Med då Proffers lopp vann alltså nummer 4, Bossis Back, andra, nummer 1, Apple Trees Pride och tredje nummer 7, Keystone Hampton. Vinnarrådet är 7,94, platserna 22, 20, 19 och det gick 1,14 och 7. Och därmed så ser V5-man ut så här. 9, 4, 6, 4. Och då väntar vi på den femte, håller jag på att säga den femte ordningen har vi precis fått va? Som alltså Sogin vann. Det ska bli avslutas med en 4. Det är ett dubbelslag på 4:an. Eller har jag alldeles fel? Precis. Nej, det har jag inte. Det slutar alltså med ett dubbelslag på 4:an. Jag är lite osäker. Jag undrar om vi väntar på Åke Svanstedt som är på väg ner till loket. Jag kan då berätta när vi ändå sitter och väntar på Åke Svanstedt. Det är så att elitloppet är alltså inte bara hästar och en oerhörd massa människor. Igår var det alltså 24 000 människor. Jag har en liten lapp här som säger att soporna igår uppgick till cirka 2 ton. 17 000 varmkorvar, 14 000 kaffe, 28 000 läsk, 10 000 liter starköl. Det kunde man se på vissa, de borde ha druckit mjölk istället. Och igår så spelades alltså för 77 miljoner kronor. Vi har inte fått någon publiksiffra för idag än, men den lär väl dyka upp. Jag gissar att det är över 30 000. Jag ska också säga att i fortsättningen så kommer ni naturligtvis vänta nu på Gävleborgs elitkamp. Det stora kallblodsloppet med de bästa hästarna från Sverige, Norge och Finland.
Vi ska också få lite reportage om hur det ser ut från Solhåll här i morse. Och naturligtvis ska vi få spårlottningen och kommentarer inför finalen. Vi ska också visa de två försöken i repris för att vi kan uppdatera och kanske passa på att hälsa nytillkomna tittare välkomna. Som sagt, de två försöken i Elitloppet kommer med en liten stund. Och därmed så har Loket fått tag på Svanstedt. Det ska bli intressant att höra. Han är säkert jätteglad. Loket? Ja, Åke Svanstedt kommer alldeles strax här, men jag måste säga det, att här är mitt andra Elitlopp i livet. Jag var här 78 och såg Adol de Vivier, jag tror han hette en fransk häst, vinna den gången. Men större upplevelse än Elitloppet i trav, det får man faktiskt längta efter på annat håll. Det är en fantastisk stämning och alla håller på just sin häst. Och upplösningen i Elitloppsfinalen om några timmar eller en timma, den blir någonting alldeles enormt. Alldeles strax, här kommer Åke Svanstedt med Zogi, som alltså vann det här loppet. Och som har vunnit många lopp på Solvalla. Ska vi se om Åke kan bli av med den hästen och komma hit. Det är ju en sån här fantastisk god häst som Åke får försöka göra sig av med. Är det någon som kan hjälpa? Ja, där kommer hästskötare och tar hand om Zogin. Kanske i alla fall. Ja, där borta står de. Jag tror att han kommer ut där. Åke Svanstedt som nu visar upp förra årets kriterievinnare här på Solvalla. Och igår vann Åke Svanstedt två lopp här på V75. Och idag vinner han med Zogin igen. Gratulerar Åke. Ja, tack så mycket. Riktigt stora framgångar just nu för dig. Ja, den här är väldigt framgångsrik. Det är ju ingen helg vilken som helst, du. Nej, det är ju största helgen på året nästan, va. Om vi tar den här Zogin-segern idag, om du jämför den med när du vann kriteriet förra året och tänker på publik och allting, vad säger du då? Ja, det är nästan lite större vinnare som är idag tycker jag. Det är en otrolig stämning på publikplatsen. Trots att du inte vinner lika mycket pengar idag så är publiken mycket värd också. Ja, det är bättre vinnare. Zogin är i full form igen? Ja, det är en häst som utvecklas bra. Han tillhör ju de bästa bland fyraåringarna. Tyckte det såg lite trögt ut här i början på sista kurvan. Han svarade in och då tyckte jag, du vet inte riktigt. Ja, och det gick väldigt fort och det fanns en växel kvar under svängning in på upploppet. Du visste vad du hade? Ja. Olle Goh smög med, men han var chanslös. Ja, det var. Har du någon mer uppsittning idag? Jag ska ut med Lasse nu. Vinner du nästa lopp? Nej, det är en svårhet, men han är bra om man går fel. Vi får se. Alltså ett kallblodslopp, är det skillnad att köra det? Ja, de är väl inte lika rentravande som varmbrorna. Men det är spännande hästar i alla fall. Lycka till, Åke. Tack så mycket. Åke Svanstedt alltså som vann med Zogin och som mycket väl tror jag kan vinna med Lasso, häst nummer ett i nästa lopp som alltså är kallblodsloppet. Eller vad tror du, Sven? Ja, jag vet inte vad jag ska tro. Jag vet i alla fall en sak och det är att, jo det är klart att det kommer att gå bra där också. Jag vet en sak och det är att vi skyllde er lite skyltar. Det är ett typiskt skyltprogram. Lite resultat. Och... ja, men Uno, då kan du göra en insats och läsa lite skyltar här, va? Sista V5-män alltså till nummer 4 Zogin, före 8 Turbo Trust och 10 Termin Sandy. Vinnaroddset 3.13 och platserna 15, 21, 17. Och vinnartiden, titta, 1, 12 och 7. Är det verkligen tung bana? Ja, man kan fråga sig. Här har vi skylten på dagens V5, nummer 9, nummer 4, 6, 4 och 4. 5 rätt, 227 kronor. Och där har vi dagens dubbel, kombinationen 4-4. Vinnaroddset 25 och 44. Då har vi redovisat. Vad bra du läser, Uno. Ja, jag vet. Gammal radioman, så duktig. Ja. Och då kan vi väl passa på eftersom vi nu väntar på nästa lopp. Och Elitloppsdagen, det är ju... Många tror att den börjar där med första start, ungefär då 13.05. Men så är det inte. Elitloppsdagen börjar egentligen på... dagen innan. Det är nämligen så att det har blivit en tradition och en sport genom åren att man börjar köra redan på lördagskvällen för att komma åt en attraktiv plats på den så kallade E-läktaren. Så man måste alltså hänga på låset för att få den här tid. Och det fick Gry Forssell erfara när hon var här tidigt i morse. Hej, om ni tänker er tillbaka för 5-6 timmar så kommer ni dit och jag ännu, det vill säga strax efter 6 på morgonen. Jag är dock lite trött, men jag har gett mig tanken på att jag ska komma först till Solvalla så att jag i lugn och ro kan få välja ut favoritplatsen på läktaren. Yeah.
klockan 6 igår kväll efter tävlingen fick jag hit och lade. Det är 2 timmar sedan. Det är bara ligga och vila och sova och läsa travtidningar och ligga och prata med de andra som kommer. De andra kommer väl 19 ungefär. Man pratar om drav och allt möjligt om tävlingen och allting kring det. Hej Gunther. Ja, hej. Hur länge har du suttit här? Ja, vi kom 10 igår kväll. 10 igår kväll? Ja. Vi var bara ute och käka, sen var det bara boka igen. Jag är på att dö när det var så mycket folk. Jag tror inte det var sant. Så jag hade inte räknat med en fortsatt plats. Nej. Det är så mycket folk. Var du här förra året? Ja, jag var här sedan 78. Har du legat och sovit i den här kransen 78? Nej, inte riktigt så, men jag har varit varje år sedan 78. Du är en av de få tjejerna som jag sett här idag. Vad tror du det beror på? De andra är normala att stanna hemma. Klockan är 7:45 och stämningen är som ni märker redan minst sagt på topp. Det är lite samma känsla som när man går på Luleå Hockeys matcher hemma. Vi får hoppas på att de orkar hålla i sig hela dagen, att de inte blir trötta eller hesa eller så fram till elitloppet. Solvallas elitlopp har naturligtvis också ett lilla elitloppet och det ger verkligen skäl för namnet lilla elitloppet. Hej Beatrice, gratulerar. Tack. Det är inte första gången? Nej. Du har tävlat en del förut. Är det med samma häst också eller? Ja. Hur många gånger har du vunnit? 5. Det är inte illa. Och du är elitloppets absolut yngsta kusk. Ja. Det är inte illa. Nej. Vad kul. Jag får gratulera och ska så jättemycket lycka till. Tack. Hej. Ja, vunnit elitloppet 5 gånger när man är 9 år. Tycker jag det är svårslaget rekord. Det är mycket av det här med elitloppet, det är ju ritualer. Alltså jag vet till exempel efter ponyloppet som går där på förmiddagen så börjar ju värmningen av hästarna. Och det är också en tradition att alltså, först ut på banan ska Björn Linde vara skräcken. Han kommer ut och värmer hästar, även om han inte har några hästar att värma så lånar han ihop en. Och ingen annan får värma innan han kommit ut. Kommer någon ut för honom så tittar inte publiken på dem och de applåderar inte, säger ingenting. Han måste först ut och då är det jubel. Sen alla andra kommer värma sig för de kraftiga applåder. Så är det va? Så fungerade jag och nådde den kusk som inte skulle kunna ge respons till publiken. Tar de inte mot applåderna på rätt sätt så buas de ut. Det är inget att snacka om. Jag såg Paul Viel, den franska kusken. Han är ju alltså en rätt blygsam man från Normandie. Och han var nästan generad. Han satt och tittade inåt fontänen hela tiden när han värmde Abobolo. Vi ska säga så här att utan att avslöja för mycket va, så har det väl gått bra för Kopiard. Och vi ska upp till, ska vi kalla det, kändisrummet eller glada rummet där jag tror att Johan Hedenberg står med både mikrofon och kamera. Hoppas jag. Jag lovar att alla hästägare har en dröm. Det är att någon gång få ett eget bord här på kongressen sista söndagen i maj. Och här har vi ett gäng som har fått ett eget bord och inte helt oväntat så sitter gänget kring Kopiard här. Och Conny, ja det är väl dumt att fråga hur du känner det. Ja, det är nervöst, det måste jag säga. Jag har ju varit med på många viktiga ishockeymatcher i min karriär. Men då är man så målinriktad på att göra sitt jobb. Så då hinner man inte att tänka på nervös. Här är man bara nervös. Du kan inte göra någonting själv? Nej, inte någonting. Utan det är sköter Kopiard och Erik Berglöf på ett alldeles ypperligt sätt. Och om vi ska ta och gå vidare här då, runt och titta fram lite grann här så... Vi kan ta oss runt bland borden här. Ska vi fråga dig här. Vem tror du vinner elitloppet då? Har du någon aning? Nej. Ingen aning alls? Nej. Ska vi gå bort här. För det är nämligen så att längre bort här ifall vi hinner ringa iväg bland alla bord här så sitter ett annat gäng. Gänget bakom bolets Igor. God dag på er. Ni grät floder här för ett tag sedan. Varför det? Ja, vi grät floder här tack vare Bonnet Igor.
Kanske du skulle presentera dig och säga vad du heter och vad har du med Bole Sigurd att göra? Ja, jag heter Hans Helveteg och jag äger Bole Sigurd tillsammans med Bengt-Åke Angel. Du har något överraskat kanske över den andra platsen? Ja, vi hade väl, kunde väl inte tänka oss att han skulle gå som han gjorde, nej. Vi hade väl siktat på en kanske tredje, fjärde plats, så hade vi varit nöjda. Vi hade kommit till finalen. Det var vårt mål. Förra veckan talade med Bengt-Åke och sa han att nej, det blir inget elitlopp i år. Jag hade ingen lust, men det finns nästa år också. Ja, vi hade sagt det att vi skulle inte gå ut i elitloppet och vi hade diskuterat fram och tillbaka. Men det är... han har gjort så många bra löp nu på slutet va? Och därför så blev det på det här sättet och beslutet är Bengt-Åke helt och hållet. Så det är han som har beslutat det här va? Det är jättebra, det kan inte bättre bli. Och vad det hela handlar om, att det är en dröm det här? Ja, det är klart att det är det. Jag har ju haft hästar i 30 år, men jag har ju första gången jag är här. Hur många har du nu? Nu har jag, vad har vi, 24? 24 har vi, ja. Då förstår jag att du grät när hästen sprang in några kronor då? Ja, det tackar vi alltid för, det behövs. Som sagt, men det är ju inte pengarna i det här läget som spelar någon roll va? Det är ju dumt att säga att inte pengar spelar roll va? Men idag är det ju inte det handlar om. Idag är det att vara med i elitloppet. Idag är det att vara här va? Bland de stora. Det är det som är så underbart. Okej, hur går det? Ja, jag ska väl inte vara lika hård som Kjellfe och säga att vi vinner, för det tror jag inte. Men kan vi komma på plats så är jag jättenöjd. Och att vi är med i finalen, det är det viktigaste av allt för oss. Åtminstone för mig va? Jag är jätteglad. Och jag är jätteglad över Bengt-Åke och vad han håller på med träningen och allting. Va? Det är super. Okej, och då går vi över till studion och ser vad Sven och kompani har för sig. Och ser adjö härifrån så länge. Hej då. Ja, vi säger det att det är en del som lyckas krånglas upp på restaurangen. Det ser väldigt trevligt ut med god mat och vackra vita dukar. Men vi har det inte så dumt här nere i studion heller. Ja, som sagt, den listige tittaren drar ju slutsats att också Bole Sigurd har gått till final. Vi ska få finalfältet lite senare och reprisen på de båda försöken. Men apropå Bole Sigurd, grabbar, han gick bra i försöken. Ja, det måste man väl säga. Jag tyckte att han överträffade sig själv. Jag har sett han göra många bra lopp, men det här var hans bästa. Mm. Han fick ju också en underbar resa utav Lennart Forsgren, så att det är mycket som passar in. Mm. De flesta hästar som springer framför Lennart Forsgren, de får en rätt så bra resa. Är det inte så? Ja. Jo, de får det på något vis. Jag vet inte, Lennart har någonting som så många andra inte har. Hästarna på något vis, Sven, de glömmer bort att bli trötta. Ja, plus att även om man har spår 11 och 12 så krånglar han sig fram och sitter i andra ytter nästan alltid. Han är enormt kvick och fattar när det är luckor. En av våra bästa kuskar helt enkelt. Han är en av världens bästa. Ja. Jo, men det är ju självklart. Men eftersom det är så bra i trav så ger detta sig automatiskt, det brukar säga. Vad var det jag skulle säga? Jo, jag Bengt-Åke Angel som vi såg i en intervju tidigare då, som Loket gjorde. Han, jag vet inte vilket som var mest, om det var tårar eller regnet som flödade över hans kala gästa, men han var oerhört glad. Jag pratade lite med honom tidigare och då sa han det att får man en inbjudan till Elitloppet, och de, som sagt, de var ju alltså emot att gå ut i Elitloppet hårt med två hit och så vidare, men sa han, det är en sån ära, det är så roligt att vara här, det är så roligt att vara med, så därför gick med. Så det gick ju bra, kan man säga. Ja, att få vara med i ett Elitlopp, ha häst som startar bland de 16 som får vara med i kvalen, va? Det är, redan det är ju en fantastisk upplevelse, denna miljö, denna publik och denna värme som möter hästarna när de kommer ut på banan. Det är ju märkvärdigt, och jag menar, man ser de här utländska kuskarna som kommer hit, de vill ju tillbaka till detta lopp, alltså gång på gång, år efter år. Man skapar Solvalla, skapar alltså, och det är ju berömt, alltså, det är lite som Stockholm Open i tennis var, att man skapade sådana enormt fina kringarrangemang för ägare, för tränare och för stallfolk, och så att man liksom verkligen älskar att komma tillbaka till Stockholm, för att det är inte bara loppet, utan det är också så mycket runt omkring. Nu någonting lite kraftigare, Gävleborgs elitkamp, också en tradition elitloppshelgen, att de allra bästa kallbloden i Norden ska göra upp om ett gå ut i ett 1600 meters lopp. Ja, det är ju så. Det brukar ofta vara norskt i det här, och det brukar vara en speciell segerdefilering. Ja. Med en norsk kusk som rider hem. Jag vet inte om vi kommer att få se det idag, vi är inte ens säkert på det vid norsk seger, men...
Finnarna hade ju bra kallblod förr. De har tappat lite här nu. Men de vill väl komma tillbaka. Den här Ponseri som ska starta här, som har nummer 3 och körs av Ansi Ninninen heter han, är ju tydligen någonting extra. Men jag tycker att kallbloden är på väg lite granna i ett generationsskifte. Svinten är på väg ut och Lappnils har försvunnit. Och Atomvinter som har varit så bra är inte riktigt i samma form som han har varit. Så att det, och Werner är inte med här. Nu kommer det nya gänget och jag lämnar med glädje över till våra eminenta kommentatorer. Hans Galinskog och Thomas. Tack så hjärtligt. I bild har vi alltså den finske fantomen Ponseri. De finska kallbloden är ju kända för att vara hårda, sega hästar. Det var de som drog kanonerna under vinterkriget. Ofta fuxar, Thomas. Sega, uthålliga fuxar och mycket, mycket bra travare. Ja, det är ju så här att den här finska kallblodsrasen har ju funnits under lång tid och levt ett eget isolerat liv i Finland. Varit bättre än de svenska och norska hästarna under lång tid, men det har jämnat ut i beslutet och de norska och svenska hästarna har kunnat gett dem en riktig match och det här ska bli intressant. Det här är ju den för dagen allra bästa finska kallbloden. Vi får säkert anledning att återkomma till Ponseri. Här har ni startlistan i dagens sjunde lopp för Gävleborgs elitkamp. Nummer 1 var svenske Lasso med Åke Svanstedt. Det är Sveriges idag förmodligen bästa kallbord. Nummer 2 kommer från Norge. Åslands Kvick med Edvard Kristiansen. Nummer 3 då Ponseri med Ansi Ninninen. Nummer 4 Lovin med Stig Lindmark från Skellefteå. Nummer 5 en ny finländare KK Kösti med Heikki Torvinen. Nummer 6 från Norge Trons Trollmin med Espen Schem. Nummer 7 Raino finländsk häst Raineri Poikonen. Nummer 8 Tärning från Sverige Alf Jonsson. Och slutligen nummer 9, Buås stjärna med svenske toppkusken Torbjörn Jansson. De här 9 kallbloden ska göra upp om ett första pris på 150 000 kronor. De tävlar över elitloppsdistansen 1609 meter och starten kommer att ske med startbil. Kallbloden kom in på Jägersro, på Solvalla 1986 när Almsvarten stod på toppen. Den fantastiska norske hästen som sopade rent 3 år i rad. Vann de 2 första gångerna med Ulf Thoresen i Sulken och 3 gånger med Tore Larsen. Sen har det varit Svinten Sverige, Atomvinter 2 gånger och nu senast förra året Atomvinter med Arve Blihovd. Han red ju tillbaka på hästen varje år och med norrmännens vilda djur. Ja, det var en fantastisk show vid varje tillfälle och väldigt uppskattat. Werner vann Jim Trick 1992 och Svinter 1989. 2 gånger har det varit svenskt i det här loppet, alltså alla övriga gånger norskt. Och nu är det alltså dags för finländarna. Det är stora förväntningar nere på publikplatserna. De finländska flaggorna vajar och det ska då ske genom den här Ponseri. Vi har Ponseri faktiskt för första gången utanför Finlands gränser. Han har varit stor kung i det som man i Finland betraktar som sin stora högtid för året, kungatravet. Han vann där för 2 år sedan, åkte dit i år även om han har varit helt outstanding med kallbord där. Ansi Ninninen, kusken, en typisk kallbordskusk och en mindre tränare från centrala Finland. Näst bästa av de finländska hästarna ska väl KK Kösti vara med Heikki Torvinen och den tredje finnarna Raino betraktas som en häst. Ponser är ju hästen som alla förhoppningar. Vem är bästa svenskarna då, Thomas? Ja, det är ju nummer 1 Lasso som är på väg att kliva in i den översta eliten. Och han får ju alltså representera Sverige så gott som ensam här kan man säga. Därför att vi saknar ju, som nämndes innan, de allra bästa svenska kallbloden. Och Lasso är väl den som är på väg att ta över. Det svenska laget kompletteras utav nummer 4 Lovin och nummer 8 Tärning. Bäst av norrmännen tror jag är norskan, 7-åriga Buås stjärna som då har svensk i sulken Torbjörn Jansson. Hästarna då på väg upp i ordnad form bakom startbilen, kommer att vända upp bakom bilen där, upprepar att distansen är drygt 1,5 varv. Tittar vi på oddsindikatorn som står just nu, nummer 3 Ponseri 1,70, 17 kronor tillbaka per satsa 10. Han är alltså tung favorit.
den finländska kallbrottsfunktionen. Nummer ett, Lasso, står i knappt 7 gånger. Nummer två, Åslands Kvick, är faktiskt mycket betrodd. Norske 9-årig Hinkten står i 5,40. Nummer fyra, Lovit, en frisk 65-åttare. Nummer fem, KK Kusser, en andre finländare, en 13-åttare. Och sen är det också bland de övriga betrodda förstås Buås Järva, en dryg 6-åttare. Har du kört kallblod någon gång, Thomas? Jag har kört kallblod vid enstaka tillfällen i kursknapp och annat, men jag har aldrig haft något i träning. Du säger det att tiderna här är ju helt annorlunda såklart. Rekordet för loppet är på 1.21,6. Aldrig tidigare någon häst har varit fortare än 1.21,5 i Sverige. Ponsri har vunnit på 1.20,4 och det är faktiskt rekord. Tyvärr mycket galopper här från start. Medan nummer tre, Ponsri, dyker till ledningen för nummer ett, Lasso. Ponsri som såg väldigt fin ut. Startsnabb han var, Thomas. Ja, fantastiskt. Han bara flög förbi Lasso. Jag tycker det är roligt att Lasso har kommit så fint iväg också. För han kan ju vara lite osäker, men så här långt så ser det stabilt ut. Tre Ponser i ledningen med Lasso närmast. Så är det i ryggen på ledaren, röd kust, i Alf Jonsson med nummer åtta, Tärning. Hästarna på väg upp mot första 500 meter. Har det inte gått speciellt fort, trycker om min klocka där och konstaterar, ja, 1.23. Där kom galoppen på Lasso. Ajajaj, synd på Lasso som återföljt gamla synder, drar med sig nummer två, Åslands Kvick, som tog sig en sympatigalopp. Tappade mindre än Lasso, men tog det ändå att få svårt att reparera det här. Ponsri ser det bra ut för favoriten, den finländske kungen, som leder med nummer åtta, Tärning, i ryggen, fram utan rygg. Nummer nio, Buås Järna med Torbjörn Jansson. Där bakom invändigt också nummer fyra, Lovin, ny galopp för två, Åslands Kvick, som är borta. Han ser ju fantastiskt fin ut, Ponsri, i ledningen. Med tanke på att de värsta opponenterna hoppar bort sig, så har man ju svårt att tänka sig att de ska kunna ge dem en riktig match. Han behöver inte gå något nytt världsrekord, Ponsri, för att vinna det här. Han har öppnat första varvet på 1.24. Han har då närmast den näst bästa finländaren, nummer 5, KK Kösti, som nu är framme som tredje häst. Lasso är tillbaka och går bra efter sin galopp, men har fortfarande på längden fram. Mitt i sista kurvan, Ponsri är fortfarande hårt på bettet, ser kanonfin ut. Utvändigt 9, Buås Järna, så är det KK Kösti, nummer 5, som försöker ett angrepp. Ännu längre ut försöker då också svenske Lasso. Upploppsklockan har ringt i Gävleborgs elitkamp. Här kommer kallblodsfantomerna. Ponsri eldar undan där framme och har skaffat en längd före Buås Järna. Det de får handlar om en ensam på banan, tycker jag, nu under ett våldsamt finländskt jubel. Så tar han de sista stegen in mot mål. Kommer och grejer den första finska stegen här i Gävleborgs elitkamp. Vi gratulerar Ponsri, 12-årig, härlig, finländsk fux. Gissa om du kommer att jublas under den segerdefileringen. Det var en fin häst, Thomas. Ja, det var väldigt trevligt att se honom, och hoppas att han kommer tillbaka till nästa år. Kul för Ansi Ninjanen också. Vilken känsla det måste vara för den här killen, som jag tror kommer från den finländska urskogen och inte är van vid den här typen av mängder av människor. Även om kungstravet i Finland, Thomas, tydligen drar väldiga mängder människor. Ja, det är ju väldigt populärt och drar som sagt mycket folk. Men det här är ju hans första internationella framträdande, och det är klart att det finns ju ingenting att jämföra med. Det här är nog den största travfesten som finns i världen. Här har vi en repris från det hela. Vi har Ponsri där framme. Han drar snart tussarna ur öronen på hästen. De körs på ungefär samma häst. Vi har sett de här hästarna, Thomas, som elithästarna. Ja, de här tränas och sälas ut på samma sätt. Norska Buås-stjärna gör ju också ett väldigt bra lopp, som får löpa utan rygg. Och utan att egentligen ha någon chans, så ger hon ju inte upp, utan hon har tempot väldigt bra. Och de övriga kan ju inte slå henne bakifrån, trots bättre löpningar. Vad synd att Lasso galopperade det varvet från mål. Det hade varit roligt att se vad han kunde göra. Han fullföljde också väldigt fint, men Ponsri är helt ensam in mot mål. Ansi Ninjanen kan göra segersresten i god tid innan. Det är norskt på andra plats innan Buås Järna, finskt på tredje platsen, och så grejer då Lasso i alla fall en fjärde plats. Ja, det var roligt att det här är första gången som finskast fick vinna det här loppet, och det känns rätt. Det här är ju egentligen en officiell landskamp mellan Sverige, Finland och Norge bland kallar. Det är också en utmärkt reklam för det så kallade turtravet, som är ett sammanhang mellan Hudiksvall
Hagmyren. Bollen är så jävlig som varje år arrangeras i slutet på juli och i början på augusti. Där det också är mycket kallbord och mycket folk och härlig stämning. De är glada, Thomas. Ja, med all rätt. Det här har ju varit en väldigt kraftig norsk dominans genom åren, även om svenskarna vid något tillfälle har kunnat sticka upp. Men nu stiger finnarna in i bilden med den här härliga hästen och det borde ha gått för framtiden. Två finländska segrar så här långt i denna elitloppsdag på Solvalla. Nu har de vässat Houston Lauko till elitloppet. Det är alldeles strax snart klart för elitloppshästarna att ta banan i besittning. Vad tycker grabbarna i studion om det här, tror jag? Det skulle vara intressant att veta, men Ponseri, enormt fin häst, det är inte någon orolig sak utan de är precis, man kan sätta dem i köket hemma. Ja, han är ju 12 år och har varit med, det är hans 152 start i livet och han har ju skaffat sig väldigt mycket rutin och är van vid den uppståndelse som blir både för och efterlopp. Det är intressant att veta också varför den här killen inte har stuckit utanför Finlands gränser tidigare med Ponseri. Den är som har tjänat hittills 2,5 miljoner svenska kronor, men har ju mycket pengar att hämta eftersom man här visar att mer eller mindre överlägset. Vi har Leif Loket Olsson på plats någonstans där nere. Möjligtvis har de fått fatt i linjen. Ja, du tar fel varv när du har vunnit, så ska man gå andra hållet, förstår du? Så det är värre än kierroksen, kun Melin Voittaja sitten eli sen takia se joutui juoksemaan. Ah, ja. Tämä oli tärkeä hakea hoitaja ja omistaja mukaan. Aha, så det var viktigare att han fick med sig skötaren och ägaren. Gratulerar, fantastiskt fin häst och bra kusk. Onneksi olkoon, tosi hyvä hevonen ja hyvä kuski. Kiitos paljon. Han har ju världsrekordet, men idag gick det inte riktigt lika fort, va? Hevosella on maailman ennätys, mutta tänään ei ajettu yhtä lujaa. No. Ponseri on sellainen, että se menee keulasta yleensä sen, mikä toinen vaatii rinnalla vauhtia. Ja tämän päivän vauhti oli tällainen, että tilanne oli koko ajan meidän hallinnassa kyllä. Ponseri är sån att han håller det tempo till ledningen som den hästen ligger utvändigt. Och idag var det ingen som tryckte på, så det var, därför blev det inte någon bättre tid än det blev idag. Hur är det hemma? Så har du varmblodiga hästar också eller bara kallblod? Ja, jag skulle lämna mig se här på sina kanser, var ju pelkästään kylmäveri. No kyllä molempia, että puolet ja puolet on hevosia, 20 hevosta valmennuksessa ja toinen puoli lämminverisiä. Han har både åkarna 20 hästar i träning, 10 kalvblod och 10 varmblod. Gratulerar. Kiitos. Det var Kai Widell som hjälpte till med översättningen här. Nu ska de in i vinnarcirkeln och motta hyllningar från publiken. Ni kanske hör dem i bakgrunden. Nu efter den här prisutdelningen så förväntar vi oss stora saker, för då är det faktiskt elitloppsfinal. Ja, som sagt, finsk i Gävleborgs elitkamp. Det börjar fördelas riktigt broderligt här mellan Finland, Sverige, Norge och USA, segrarna. Och ja, vi slänger väl in en skylt när vi ändå håller på. Där var den, Gävleborgs elitkamp. Vanns av nummer 3 Ponseri före 9 Burås stjärna. Och nummer 5 KK Kösse. Oddset är 76, platserna 13, 16, 17 och vinnartiden 1:23.03. Men som sagt, nu drar det ihop sig till elitloppet och vi ska väl ta och rekapitulera lite vad som hände tidigare i eftermiddag när försöken gick i tyvärr i hällande regn. Och ja, Håkan och Uno, då kan ni väl ta, om vi tar och börjar med försök 1 eftersom vi är logiska. Ska vi se om vi kan få upp det, så kan vi ta en liten repris på detta och se hur, vilka som kvalificerades och varför. Här hade ju alla väntat sig att det skulle bli en jättefight mellan 4 Pine Chip och 8 Ina Scott. Ja, och Ina Scott hade ju haft otur i spårlottning och dragit ett 8:e spår längst ut. Och det var ju inget bra utgångsläge för Kjellby, och frågan var vad skulle han göra? Skulle han satsa från början? Och sen var ju frågan, Pine Chip, var han fågel eller fisk? Vi skulle få svaret. Det verkar ju här i upptakten som om Kjellby kör till precis lagom. Han kommer ner så småningom, han backar ner här lite grann och kommer ganska bra till i loppet. Han får nog ändå en vid första kurva och Pine Chip ligger i andra par utvändigt. Jag vet att Chris Boring hade fått en enda order, du får inte bli inlåst. Det var han ett ögonblick här med Ina Scott på utsidan. Men Ina tuffade ju på, det var Extrem och Tommy Hané och det var Toss Out från Tyskland med Heinz Wevering. Det var en riktigt bra häst förra året, Toss Out. Han var faktiskt 4 i Hambetonian. Han tog över ledningen när det var varvet kvar. Och här var Ina Scott framme som andra häst och Pine Chip skuggade henne i ryggen. Så satt vi och väntade på Avo Volo.
som gick ut i spåren och attackerade. Paul Gjell på vägen, är 800 meter kvar. Men då lyfte Chris Boring ut amerikanen Pine Chip. Och sen fick vi se vad han gick för på bort till långsidan. För han tog sig mycket snabbt fram på utsidan. Det här är en uppvisning i försök. Det här är en riktig uppvisning av en riktigt stor häst. Ja, det är, jag har sett den här hästen förut. Jag såg honom i Beacon Course när han blev tångan förra året. Jag förvarnade dig, Juno, för en vecka sedan. Jag sa att det var ett monster, det kanske man inte säger om hästar. Men jag misstänker att de andra kände det så när han kom. Och när Chris Boring la i överväxeln i sista kurvan så var det bara en häst på plan. Och han hette Pine Chip. Och det här är någonting som Copiad alltså ska få att bita i. Och titta på Ina Scott som nu är sist i fältet. Och det är självklart att det måste vara någonting med henne. Hon kan inte vara alldeles fjärd. Nej, det kan hon inte vara. Hon ger upp helt. Det var en besviken Kjellpi Dahlström efteråt naturligtvis. Hon var väl på något vis sjuk just den här dagen. Och just när det var elitloppsdags, det var synd. Men Pine Chip, han var frisk. Ja, det är faktiskt inte ofta man blir sådär väldigt tyst. Inte jag i alla fall, men när jag såg Pine Chip när han gick på båten långt så tänkte jag oj. Du förstår, Sven, jag fick se den här hästen första gången i onsdags. Och jag såg att detta var en racer. Det var bland så här underbar upplevelse att få se den gå långsamt ute på banan. Och jag har ju sagt till Lillis att vi har ju till och med slagit vad om en hundning om Copiad eller den här ska vinna, va? Och jag har ju sagt Copiad, men när jag fick se den då börjar jag dra öronen åt mig och tänka Copiad får vara något otroligt bra för att slå den här. Eller vad säger du, Lillis? Ja, det är klart att han måste vara det. Jag har ju stuckit ut en av mina haker och sagt att Pine Chip vinner elitloppet, men sen har jag gått och tänkt, vad sa jag egentligen? För sen såg jag Copiad på video från Finland och sen var jag naturligtvis i Oslo och såg honom och han var Men ni säger också, man måste vara otroligt bra för att vinna elitloppet. Det spelar liksom ingen roll, det måste man ju vara ändå. Va? Den helt som vinner elitloppet måste vara otroligt bra. För man, här är det ju, här är inga blåbär, här är det bara kanoner. Och när, alltså, här är ju bra hästar som blir avhängda. Som skulle bolla med de flesta andra hästar. Ja, som blir utklassade. Det är ju fantastiskt att se. Men låt oss då titta på det som är i alla fall det svenska hoppet. Nu när Ina Scott försvann, vi ska också säga att det fanns ett, vi pratade med Kjellpi Dahlström strax efter loppet och han var mycket bedrövad och han förstod inte riktigt. Han sa att på bort och långsidan när jag skulle köra så tog hon bara kortare och kortare steg. Här är i alla fall försök nummer två. Och här har vi då Copiad i bild. Förutsättningarna för honom, Copiad och Erik Berglund, var ett sjätte startspår. Fjolårsvinnaren Sikov nummer 8 var ju struken tidigt i veckan och ja, vad var förutsättningarna här, Uno, då? Vem skulle ta spetsen? Att Copiad skulle inleda långsamt, det trodde vi väl. Ja, han måste ju köra på säkerhet med den Erik Berglöf. Jag trodde för min del att Limoinskvärn nummer 5 skulle ta spetsen. Men så blev det inte. Nej, när de drog iväg, ja, Limoinskvärn var ju med och provade med Jim Frick. Vi vet ju att Chan Rags är en snabb häst. Och sen kanadensaren Earl med Chris Christopher Jr., den unge killen. Han tog ju ledningen i VM och tryckte sönder Prince Mystic förra året och nu ger han sig på en ny norrman. Han kastar sig över Chan Rags när de gick ur första kunden. Ja, Norras Bäcken försvarar spetsen en bit här, men det hjälper ju inte utan han pressar ju på och det här är ju en öppning som kostar skjortan för den här Earl. Ja, vi har Copiad näst sist här och det var ju rätt taktik av Erik Berglund. För kanadensaren körde 7,5 första 500 meter. Aldrig sett något liknande på den här banan. Nu och kommer han, Copiad. Här kommer Copiad. Erik Berglöf lyfte ut när det var 800 meter kvar. Och fjolårsvästmästaren Giant Force försökte hänga på. Det är Bahama med den blå och gula kusken Dubois. Men här, redan här är ju Earl slagen och Copiad kliver fram. Berglöf har inte ryckt tussarna, det gör han det. Och titta nu, det här blir det alltså lite grann en upprepning av det förra loppet. Vi kommer att rimligen få se en tvåhästars duell utav alldeles unik art när så småningom finalen kom. Ja, det är ju bäddat för det. Vi ser här Copiad nere i sista kurvan. Erik Berglöf vänder sig om och redan här nere står det väl klart att Copiad är kanske på väg mot segern i den andra avdelningen. Det kändes i varje fall så. Det är många som försöker. En av dem är Bolets Igor
och Lennart Forsgren som kommer längst ut, den är lille tappre krigaren. Chan Reggs gör ett bra lopp för att han var ju utsatt i princip för, ska vi nästan säga, mordförsök första 500 meterna. Kopiad, titta på honom då. Ja. Han är ju lika bra ja, som ja. Pine. Men titta vad Bullet Seagull går, gör ett jättefint lopp här och är tvåa. Chan Reggs trea och Bahamasi. Ja, det här var ju också en uppvisning. Ja, när man har sett, när man har sett det här, är det inte så att vi kan se fram emot en riktig duell mellan kanske världens två just nu bästa hästar? Mm. Pine Chip, Kopiar. Jo, det är sannolikt så. Över den här distansen. Vi behöver inte spekulera så länge, snart har vi svar. Ja, ja. De hästar som alltså då är till final från försöket. Pine Chip, Houston Lauco, Abo Volo och Toss Out. Vi ska också tala om att Pine Chip vann på 11 och 8. Och från det andra försöket, Kopiad, Bullet Eagle, Chan Rags och Bahamas. Vi har folk från Norge och Finland, Sverige och USA och Frankrike. Så det är mycket internationellt elitlopp. Och Kopiad vann på 12 och 3. 12 och 3, ja. 12 och 3. Så att, det två är lite... okörda hästar. För Kopiad var ju inte körd i botten långt ifrån. Och Pine Chip. Koll på det ja, nej, och Pine Chip var inte körd i botten, långt ifrån. Det intressanta är ju att ingen av dem tog spetsen i sina försök, så därför ska det bli intressant att se vad de valde för spår. Här kommer alltså spårlottningen som loket har bevakat. Då är det alltså spännande här, för nu är det lottningen på gång till Elitloppets final. Och det går till på det viset att de två ettorna väljer först spår, och sen de två tvåorna, sen de två treorna och sen de två fyrorna. Så det här kommer att bli riktigt, riktigt spännande. Här står alltså de åtta kuskarna. Någon har skickat sin tränare istället. Och nu gäller det alltså, för spåren kan ju vara oerhört viktiga för hur det ska gå i ett sånt här elitlopp. Vi har i alla fall två svenskar med som ni ser. Det är Erik Berglöf och det är Lennart Forsgren som körde Kopiad och Bullet Eagle. I övrigt är det väldigt representerat från hela travvärlden. Nu är det alltså då tränaren Mr. Sylvester för Pine Chip som ska ta en lottsedel. Och sen är det Erik Berglöf som ska ta en där. Och det kommer alltså att stå en etta eller en tvåa på dem. Och det betyder att den som får ettan får välja spår först. Pine Chip får välja spår först. Han väljer spår 4, Mr. Sylvester för Pine Chip, spår 4. Och Erik Berglöf väljer då för Kopiad spår 3. Spår 3 till Erik. Och då har vi de två tvåorna. Och det är Houston Lauco, Jorma Kontio, och det är Bode Tigor, Lennart Forsgren. Nu ska vi se vilken lapp som kommer upp som därmed får välja spår först utav de här två. Det är Houston Lauco. Spår 1 tar Jorma Kontio för Houston Lauco. Och då skulle du inte förvåna om Lennart Forsgren väljer spår 2 för Bullet Eagle. Spår 2, Bullet Eagle. Det är ett sånt här spår som är ett önskespår för de flesta. Då kommer alltså Abo Volo, Paul Biel och Chan Rags. Norald Brecken var det väl som var trea i det andra försöket här. Nu ska vi se vad det står på den här lotten. Det står Chan Rags, norske Chan Rags. Så Norald Brecken väljer spår 5 för Chan Rags. Och så har vi då Paul Biel, Abo Volo får spår 6. Spår 6. Och vi har också då spår 7 och spår 8 kvar. Det är då Toss Out med Heinz Levering. Och det är då fyran Bahama i den sitter. Det blev Toss Out, Heinz Levering, spår 7. Och Bahama med Jean-Pierre Dubois blir då kvar spår nummer 8. Och det där ser vi att det står Bahama. Och då är det alltså klart hur det kommer att se ut. Där ser ni alla hästarnas. Houston Lauco, Bullet Eagle, Kopiad, Pine Chip, Chan Rags, Abo Volo, Toss Out, Bahama. Tippa det, den som kan. Kopiad eller Pine Chip, eller ska det bli någon annan som lägger sig i det? Det återstår att se. Ja, här står en nöjd Erik Berglund, framförallt med lottningen. För trots Erik att du inte fick välja först spår, så kommer du spåret innanför Pine Chip. Det var väl bra? Det var överraskande. Han vann lotten och valde spår 4. Jag var ganska säker på att han skulle välja spår 2. För att vara med på utsidan, nu har jag ju... eventuellt en chans att kunna svara upp den ifrån start. Och skulle jag klara av det, då tror jag mycket har vunnit. De här hästarna är ganska lika från start. De är inte så där fruktansvärt startsnabba, utan man tar dem lite isigt. Men din är minst lika startsnabb som hans.
Jag tror att det är något liknande. Och sen han måste ju trots allt ha en längd på mig för att komma förbi, va? Och det gör ju att jag har en viss fördel. Men jag var väldigt imponerad av Pinechip. Och jag är inte ens säker på att jag slår honom. Jag får ledningen och han på utgrann. Men skulle det bli tvärs emot han fick ledningen och jag skulle ligga på utgrann, då tror jag är chanslös. Men det var en fantastisk utveckling Erik som Copiado haft. Därför jag tyckte förra året den här tiden så visste man inte om han skulle galoppera eller inte. Och möta Pinechip till exempel var ju omöjligt att tänka då. Ja, det har gått väldigt fort framåt med honom. Han har blivit klokare för varje lopp han har gjort. Och ja, han börjar bli en komplett häst nu. Och det är inga stora problem med längre. Få lopp samma dag? Han har gjort det ett par gånger förut på ett väldigt bra sätt. Så det oroar mig ingenting. Då önskar vi all lycka i finalen också. Får du ta igen den en stund nu? Jag ska göra det för jag behöver det. Han stiger temperatur måste jag erkänna. Och finalfältet defilerar nu på banan så över till Hanske och Thomas. Just nu sker alltså defileringen på banan. De åtta elitloppsaktörerna har tagit banan i besittning och som Sven sa, nu stiger temperaturen. Ska vi säga det att det inte bara är ära och evig berömmelse utan det är också 1 000 000 kronor till vinnaren. Om dessutom den häst vinner slutsegern som har vunnit sitt försök, det vill säga Pinechip och Copiado, så utgår 150 000 kronor extra. Det är alltså 1,3 miljoner att vinna för det här. Och vi kan väl ta dem från början, Thomas. Nummer 1, Houston Lauko. 6-årig finländare som under hela sin karriär har tillhört toppen i sitt hemland och nu är etablerad i eliten. Körs av Jorma Kontio som är faktiskt den näst vinstrikaste av elitloppskuskarna. Han har vunnit 4255 segrar. En kille som kör hästar över hela världen. Med nummer 2 har vi Bullets Igor. Helsvensk produkt, helyllekille som också har tillhört eliten i sitt hemland Sverige under sin karriär och nu har tagit klivet in i eliten. Han är alltså 5 år gammal, har rekordet 1.13,0, har tjänat drygt 2,7 miljoner kronor och som ni ser vinner han nästan varannan start. Den här killen är en av de absolut värsta att köra lopp i det här landet och därmed i hela världen. Det är Lennart Forsgren. Han har ändå bara vunnit 1372 segrar och är på det femte mest meriterad i finalfältet av kuskarna. Och så då Copiado som fick ett tredje spår. 5 år gammal, var inte med och slogs mot de bästa i svensk travderby men vann i ett fantastiskt lopp i Kalmar, British Crown för 4-åringar förra året och är naturligtvis nu etablerad i världseliten. En fantastisk travare. Värmlänning, Erik Berglöf är ambassadör för sitt landskap Värmland. Har inte vunnit 1000 segrar, ännu 41 år i Berglöf men är på i en raketfart på väg att ta klivet in i den exklusiva 1000-kronan. Nummer 3, Copiado, Erik Berglöf. Och så då nummer 4, Pinechip. En av topparna i USA som 3-åring förra året. Det enda stora loppet som han inte vann egentligen det var Hamiltonia där han fick stryk av American Winner. Pinechip som han fick träna på Jack Sylvester och körs av Chris Boring. Han har rekordet 1.10,0 den här hästen och Boring ingen duvunge. 52 år gammal har han vunnit 3800 segrar. En utomordentligt framgångsrik rutinerad kille som utstrålar ett lugn som jag är imponerad över. Chris Boring som kör favoriten på utgärd Pinechip. Fran Norge då, nummer 5, Shamrack som är 7 år gammal har på senare tid definitivt etablerat sig som Norges bästa häst. Han har rekordet 1.12,9 och tjänat nästan 4 miljoner. Och titta ska ni se den är Noralf Brecken, 36-åringen, har 85 segrar. Och är naturligtvis minst meriterad av elitloppskuskarna med sina 85 vunna lopp. Shamrags nummer 5. Med nummer 6 från Frankrike. En av Frankrikes 2 hästar i loppen. Nummer 6, Abo Volo. Som kommer från, inte den hästen för det där är Bahama. Med Jean-Pierre Dubois. Men låt oss fortsätta prata om Abo Volo som en härlig häst som kommer hit med Paul Viel i sulken. Paul Viel som tidigare har kört elitloppet en gång med Ultra Ducal. Han är meriterad såklart som etablerad toppkusk i sitt hemland. Han har över 400 segrar. Det låter inte mycket men Paul Viel kör bara familjens egna hästar. Naturligtvis en topphäst. Abo Volo kommer inte att skämma ut sig. Men nummer 7, Toss Out, som då, här har vi då en bild på Abo Volo som då alltså körs av Paul Viel och jag tjänar drygt 400 segrar, 6 år gammal, efter Lurabo, en fransk toppet. 1.13,0 har Abo Volo vunnit,
Jag såg honom första gången när man prider Luxembourg i vintras. Och här har vi då Närbil också på Paul Wiehl, 44 gånger, som har vunnit 400 segrar. Förmodligen mycket hög segerprocent där. Han kör inte så mycket den med Paul Wiehl. Vi då tar sjuan och tittar på Toss Out, som blev fyra i Hamletonian förra året, som körs av Heinz Wedering. Förstår ni om jag säger att den här killen har vunnit mer än dubbelt så många segrar som Olle Goop och Stig och Johansson? Han har vunnit över 10 000 segrar i Wedering. Så förstår ni att den här killen, han åker inte runt med några dåliga hästar heller. Wedering är bara 44 år och tittar sig ner 10 229 segrar. Jag tror, skulle han vinna det här loppet idag, så vore bara nog det största loppet han har vunnit. Och slutligen då i Elitloppsfältet, den andra fransmannen, fransyskan, nummer 8, Bahama. Femårigt sto efter Kito de Talonet, toppfrans, topping, har rekordet 1,12,7. Titta så mycket pengar Bahama har vunnit, 11 miljoner kronor. Och körs av den här intressanta fransmannen Jean-Pierre Dubois, 53 år gammal, 1600 segrar. Familjen Dubois i Frankrike, det är en stor frontläkare. Med den prestationen av startlistan ska jag be att få lämna ordet till Leif Lopet Olsson. Ja, här har vi Annette Nyström som passar KPA. Du känner du det just nu? Det är det värsta du har varit med om. Ja, jag tror det. Men samtidigt det roligaste. Ja, det är väldigt spännande nu. Erik, han verkar ju alltid så väldigt lugn och han är rolig och allting. Är han sån eller håller han masken gentemot oss? Jag tror han är sån. Annars håller han masken för mig också. För Kopiad inför så här, vet Kopiad vad det handlar om nu? Ja, det vet han. Det finns, han är laddad och han är... Vet han om att han ska möta Pine Ship också då? Det vet han inte. Det får han snart se. Ja. Vi hoppas att det går jättebra för Kopiad och han är världens bästa häst, antingen han vinner eller inte, va? För mig är han det. Mm. Lycka till. Ja, tack så mycket. Ja. Lou Guida, mannen bakom Pine Ship, det var också mannen bakom Mac Lobel. Och jag, många undrar säkert hur man känner sig när man sitter i sulken bakom en av de här världshästarna inför finalen i Elitloppet. Och på avlöningslistan så har vi Thomas Nilsson som körde Mac Lobel till seger i Elitloppet 1990. Jag bad honom beskriva vad som hände under finalen från det att startbilen släpper fältet. Och här är hans funderingar och hans tankar. Ja, hur känner du det här då? Här känner jag mig oerhört koncentrerad och laddad. Inte nervös? Nej, innan loppet på stallbacken är man ju väldigt nervös och går och vankar och fram och tillbaka och väntar bara liksom på att det kommer ut. Men när man väl har kommit ut på banan så rinner nervositeten bort och känns det bra. Här är hästen på väg att galoppera och då tog ju pulsen upp många hundra slag. Men han det här var du i alla fall nervös. Ja, det var jag. Då blev jag, då fick jag hjärtat i halsgropen riktigt på den tiden. Men nu när starten gick iväg sen så fick jag ledningen ganska lätt, tyckte jag. Pustade du ut den när du fick ledningen? Ja, här, när jag har kommit en bit och hästen har gått iväg och jag har fått ledningen, då känns det bra. Vem är det som är utanför? Det är Broder Staffan med Besige, och han trycker på rejält här, men inte för att han ska få ledningen av mig, utan att han vill ju på något vis komma ner i rygg för att slippa bli hängande där uppe. Det är därför han kör på så hårt som han gjorde, och där kommer han ner i rygg och sen är det lugnt. Nu är det 1000 meter kvar. Börjar du känna lite jubel redan? För allting har väl gått enligt ritningen? Ja, precis. Det här är precis som jag ville ha loppet. Och det kommer ju inga direkta störningar heller. Hästen känns bra. Jag körde den här hästen många gånger och vann oerhört många lopp med hästen. Men jag säger att han var aldrig så bra och så laddad som han var den här dagen. Jag har aldrig, tror jag, känt någon häst så bra som han var den gången. Här, sitter du lugnt och räknar med att du ska vinna den här loppen? Ja, det är klart att jag funderar vi inte i mål än om mycket kan hända, men alltså, det enda jag funderar på här det är sista sväng. Hästen hade den egenheten att leva själv så kunde han slå på en störning och tycka att nu är det inte roligt längre. Så därför får jag hålla i så mycket jag kan. Och, du sitter alltså medvet och kör sakta? Ja, jag kör så sakta jag kan för att han ska ha sällskap så att han känner sig motiverad att springa. Och det, men här när vi har passerat stallsvängen så vet jag ju att nu kommer han att gå till mål utan som helst problem. Här kommer ju publikjublet enormt mycket när du börjar dra ifrån. Vad känner du här i hjärtat? Ja, det är en sån triumferande känsla så den är väldigt svår att beskriva. Det här har man ju laddat för under lång tid och nu känner man att
nu är det över och nu har det lyckats. Och det är alltså fantastisk känsla, både som travtränare och som körsvällare och det här, så det är obeskrivet. Det är underbart att höra det, Thomas. Jag tyckte det var en lysande beskrivning av killarna nere på banan just nu känner sig. Du sa någonting där när ni går i sista kurvan, Thomas, att du satt bara egentligen och höll i dig. Mark Lobel vann det här loppet på 1.11,0, vilket är alltså rekord för Elitloppet och länge var ett världsrekord för 1000-metersbanan. Han måste ha varit otroligt bra just den gången. Ja, han var ju, och kanske är den finaste travhäst som någonsin har funnits, och den dagen var han absolut på topp, så att det är klart att de andra hade ju stora problem med honom, det såg vi också. Jack Sylvester som tränade Mark Lobel i början av hans karriär och även när han vann Elitloppet första gången, han tränade alltså nu också Pine Chip, den här makalösa hästen. Han har ju sagt, det har jag läst någonstans, att Pine Chip kanske till och med en ännu bättre häst än Mark Lobel. Är det möjligt? Ja, jag har ju hört de här uttalandena också, och med tanke på vad jag vet och har känt på Mark Lobel så ställer jag mig mycket tveksam till det. Men efter att ha sett honom idag så vill jag nog tro att det finns stora möjligheter att han har rätt. Det här är den absolut finaste hästen jag har sett någonsin, vill jag påstå. Utrustningen, det här han har på huvudet och det han har på benen, har du hunnit gå in på det och titta på någon närmare? Ja, det är ju inga speciellt konstiga saker, men det var det att det är lite amerikansk design på det och därför så ser det lite annorlunda ut. Ska vi ta startlistan en gång till för att fräscha upp minnet innan hästarna nu är på väg att samlas bakom startbilen? Från innerspår nummer 1, Houston Lauko med Jorma Kontio i sulken. Nummer 2, Bolet Sigor, Lennart Forsgren. Nummer 3, Kopiad, Erik Berglöf. Nummer 4, Pine Chip, Chris Boring. Nummer 5, Shan Rags, Noralf Brecken. Nummer 6, Abo Volo, Paul Viel. Nummer 7, Toss Out, Heinz Wevering. Och nummer 8, Bahama, Jean-Pierre Dubois. Det är de 8 hästarna som ska göra upp om segern i världens kanske finaste lopp, Solvallas internationella elitlopp. Och här har vi då vårt svenska hopp, Kopiad. Jag blev förvånad, måste jag säga, Thomas, när Pine Chips tränare Jack Sylvester fick välja som första och valde att ta fjärde spåret. Hur tror du han resonerar? Ja, jag tror att de resonerar på det viset att här gäller det bara att komma iväg. De litar på sin häst, vill inte bli inblandade i några som helst incidenter eller trånga situationer från start eller in i första kurvan, utan vill ha möjlighet att komma fri i tidigt skede. Det tror jag är det enda som är viktigt för dem just nu. Fick vi därmed också beskedet om att Chris Boring definitivt inte kommer att blanda sig i någon spetskörning och körning med ledningen? Möjligen kan det vara så, och det intressanta är ju att det kan ju ge Erik Berglöf bakom Kopiad en chans att ta initiativet i det här loppet. Det kan också vara så att man har valt de här spåren en bit ut i banan med tanke på att vi har haft en hel del regn, och även om banan börjar torka upp och ser bättre ut nu, så de två innersta spåren kan ju då vara lite uppkörda, och i ett accelerationsmoment från start så kan det alltså vara en viss risk att hästarna får sämre fäste, och det kan då gå långsammare eller till och med rendera en galopp, och ytterligare ett skäl till varför man väljer ett säkrare spår längre ut i banan. Jag påminner om att lopp 6 är för en tre kvarts sedan, fyraåringseliten vann utav Sogi på 1.12,7, och det tyder väl på att banan som man har arbetat hårt med här under tävlingarnas gång ändå inte är tung. Det är väl närmast de yttersta spåret som ses lirigast ut just nu. Ja, man har ju försökt att dra det våta utlaget utåt i banan, och för att så att säga själva den delen som hästarna ska löpa på ska vara så fin som möjligt, och som jag kan bedöma det så har man lyckats väl med detta, och banan har blivit bättre och bättre under dagen, och som sagt, den tiden som solen gick visar ju att nyttoförhållandena är på väg att bli alldeles utmärkt. Och vad ska då Erik Berglöf göra från sitt tredje spår? Jublet stiger här när spiken uppmanar kuskarna att köra till start, så kan du också konstatera att det är alltså över 34 000 människor på Solvalla idag. Ett absolut publikrekord naturligtvis för Solvalla, och jag skulle tro att det är inte många
utav de 34 000 som inte önskar att det ska bli svenskt eller kopial. Även om just nu Pine Chip är mycket klar favorit på kuppen i Stockholm. 1,30 står han, jättefavorit med andra ord. Hans värsta antagonist och kopial står i 24 kronor tillbaka för att satsa 10,240. Det är höga odds på alla de andra sex hästarna. Andrans favorit är faktiskt nummer 2, Ole Tiger, som står i nästan 30 gånger. 300 kronor tillbaka för att satsa 10. Det som inte får hända är ju att kopiad eller Pine Chip gör bort sig, Thomas. Om nu Berglöf får för sig att han ska köra från start, försöka rent av tidigare än i försöket köra mot ledningen, vad kan hända då? Ja, naturligtvis. Om han chansar så kan han ju misslyckas i detta och få en galopp. Men samtidigt så tycker jag ju att det här är ett två hästars lopp som det ser ut så här långt. Det är en duell mellan de här två försöksvinnarna och jag tror att Erik Berglöfs chans är att ta initiativet i loppet och försöka få Pine Chip bakom sig och på det viset få Pine Chip att göra grovjobbet utanpå kopiad. Lyckas han med det, då har han gett sin häst alla möjligheter. Då kan han inte göra mer, då har han så att säga gjort vad han har kunnat. Om han sen får stryk så kan han inte slå honom då är det inte mycket att göra. Det är, ska också säga det, alltså att det oftast har varit hyggliga odds i elitloppet. Lägsta vinnaroddset är mycket gammalt. Jag tror det är så gammalt som 1959 då Chanel, den franske bjässen, vann till oddset 1,21. Det är det lägsta vinnaroddset i. Och just nu står alltså Pine Chip i 1,40. Vi pratade om utrustning också. Vi såg tidigare en bild på kopiad och han har ju då en öronkappa på sig som Erik Berglöf har som det säger, extra gas. Det var tidigare en hetsig häst. Då har den här killen också. Lille Bole Tiger. Det är alltså någonting som sitter över öronen på hästen. Det är samtidigt så att det finns ett snöre från öronkappan ner till kusken. Han kan dra av det. Varför har man sådana grejer på elithästar av den här kalibern? Ja, det är ju därför att det är ju så intensivt och så laddat i startmoment och i tidigt i loppet. Så att hästarna kan alltså förivra sig, bli lite överambitiösa, vilja för mycket och av det skälet då ligga på för hårt eller kalibrera bort sina chanser. Och detta är då ett försök att lugna ner hästarna och sedan i slutskedet när det drar ihop sig till upploppsstrid, då drar man ur de här propparna i öronen och då tar bort den här öronkappan för att hästarna ska höra allt och då så att säga bli motiverade i segerstrid. När det är 34 000 människor på Solvalla som det är just nu så är det klart också att det är ett enormt oväsen. Och det kan ju vara bra just ett sånt här ögonblick då det är mycket skränt skrik på publikplatserna. Och hästarna nu får vänta på banan ganska länge. Tillåt man tycker att det är onödigt länge som man drar ut för detta nu inför starten. Hur påverkar det hästarna tror du? Ja, det är ju så att de här hästarna är vana vid vissa rutiner inför lopp och när man bryter de här rutinerna så blir hästarna oftast nervösa. Man märker det mer på yngre och orutinerade hästar. De här är så garvade så de klarar det bättre och det är ju samtidigt så att hästar med dåligt psyke eller dåligt temperament, de når aldrig så här långt så att de är aktuella för någon elitloppsfinal. Nej, det är klart. Sen är det ju ett oerhört dån också naturligtvis från de stora läktarna här på Solvalla när hästarna kommer in mot upploppet. Hur mycket märker man av det? De tror att hästen märker av det. Men naturligtvis som kusk så möts det av en vägg när du svänger in mot upploppet. Hur tror du hästarna påverkar? Jo, de är ju också medvetna om att det här är väldigt extra intensitet i det. Och de märker det kanske mer på de människor som är kring dem. Hästskötare, kuskar och andra då som naturligtvis utsöndrar lite mer adrenalin än vanligt och det märker hästarna. Nu är då hästarna på väg upp mot startfilen, lite utspridda på banan just nu och Houston Lauko har fått någonting tillrättat i utdelningen. Jorma Kontius har fått den. Ska vi då innan hästarna är bakom startfilen fundera över lite grann? Hur kommer det här att köra? Så att Houston Lauko inte kan vara med från start är utgörsen. Både så Igor är heller ingen startsäker. Heller inte kopiör och Pine Chips. Är det Shamrags norrmannen som från spår 5 ska ta ledningen? Ja, Bodes Igor är inte någon dålig häst från start. Han kan vara väldigt, väldigt snabb om
han så att säga träffar rätt just i startmomentet. Men det är klart att det här kommer inte den här gången tror jag att handla om så mycket startrusningen, utan det gäller du att Torpiad och Pineship går iväg felfritt oavsett vilka positioner de får in i första sväng. Det är, det tror jag är helt avgörande för loppet och det underhållningsvärde som jag hoppas att vi alla, både här och hemma vid TV-apparaterna, ska få av det här. Världsrekordet 1:10,9, rekordet för elitloppet 1:11,0. Från innerspåret Houston Lauko, Bullet Igor, Copiad, Pine Chip, Shan Rex, Abo Bolo, Toss Out, Bahama. Världens åtta bästa hästar kanske ska nu göra upp om det här. Snart har vi sanningens ögonblick här. Jag måste erkänna, Thomas, jag ryser när jag ser sånt här varje gång man ser elitloppet. Ja, verkligen, och jag tycker att det känns extra nervöst och spännande och oroligt den här gången, därför att jag vet ju vilket oerhört tryck och vilka enorma förväntningar som nu vilar på framförallt Erik Berglunds axlar, och naturligtvis känner han av det här också. Och man vet aldrig hur ett trav kommer att köra. Man vet aldrig om det kommer att bli någonting som blir oförglömligt. Man vet aldrig om det här kommer att bli en 100% i fullgång eller någonting annat. Nu snart får vi svaret. Nu accelereras det. Nu är det 50 meter kvar till start. Och de är i väg. För det är omstart. Det som inte får hända, det är omstart. Vad som hände, det var att nummer 8, Bahama, inte höll sitt spår utan sladdade lite grann och passade på att vika ner i banan för att få en bättre position innan starten hade gått, och det är naturligtvis inte tillåtet, utan därför fick man vara så. Jean-Pierre Dubois gick ner i banan. Jag vet inte om jag har möjlighet att få en repris på vad som inträffade. Vi har naturligtvis en startpersonal som har svenska regler att hålla sig till, det så. Här har vi då retrisen när vi ser att Bahama från spår 8 inte alls är anslutning. Men det står alltså i en licensig regel att man ska vara. Ja, och det kan man ju möjligtvis förlåta honom att han inte så att säga tillgodogör sig sin häst chanser på bästa sätt genom att tappa en längd. Men dessutom ser vi här att han styr ner i banan, och det är ju naturligtvis ett sätt att skapa sig en fördel, och det har han inte rätt att göra. Okej, det är alltså en fullständigt given sak att startpersonalen därmed var tvungen att ta om det hela. Jean-Pierre Dubois kommer att uppmärksamma på detta och kommer nu när det körs om från början att tvingas behålla sitt åttonde spår där ute. Det här är ju annars en ganska vanlig taktik att man försöker släpa lite grann. Ja, med den här långsamma hästen och med det startspåret han har där ute, så är han ju chanslös att kunna förbättra sitt läge, utan han måste ju komma ner i banan så fort som möjligt, och då helst få några hästar bakom sig, vilket är väldigt svårt om man håller sig till reglerna. Här tog han en chans. Det är ju så här att fransmännen kör ju väldigt sällan med autostart, och de har lite annorlunda regler där nere, och det är möjligt att det här hade låtit sig göras i Frankrike. Hur påverkar hästarna med dem så? Ja, definitivt för de hästar som är lite nervösa och mycket laddade, så är det här en klar nackdel. Och jag tror inte att det är ett välande till Copiad är nöjd med det här. Jag tittar på Copiad som ser lugn och avslappnad ut trots det här. Jag tittar överhuvudtaget över fältet nu som är på väg att återigen samlas för att vända upp bakom startbilen. Och nästan förvånad, Thomas, att det här påverkar hästarna. Jag tror att nästan publiken som liksom då så fram mot ögonblicken starten skulle gå, för att de har högre puls än vad hästarna har kanske nu redan. Ja, jag har det i alla fall, för det här är ju naturligtvis otroligt spännande. Okej, vi provar en gång till. Ni kan hästarna vid det här laget. Vi har dragit startspåren för er. Favoriterna har alltså spår 3 och 4 från spår 3. Vinnaren av det andra försöket, Copiad, han har på 1:12,3. Spåret utanför nummer 4, Pine Chip, innehåller första huset. Han vann precis på 1:11,8. Oddsen är oförändrade. Nummer 3, Copiad, ger 23 kronor tillbaka per satsa 10 på 30.
nummer 4 Pine Chip gör 1,40-14 kronor tillbaka för satsningen. Andras favorit är faktiskt Bullet Eagle som gör drygt 300 kronor tillbaka för satsningen. Det finns ingen som helst förtroende eller tro på att någonting annat inför som nummer 3 kopior eller 4 Pine Chip ska vinna detta. Nu är hästarna bakom startbildningen. Det återstår 200 meter till start. Startbildningen accelererar. Alla åtta hästarna är i redan. Jean-Pierre Dubois längst bak som då har Bahama uppe med huvudet mot vingen. Det återstår 50 meter till start. Bilarna accelererar och de är iväg. Shanrax togs oväntat långsamt från start. Det är körning från Bullet Eagle, Houston Lauco. Houston Lauco överraskar med att vara snabb första biten och tar emot Bullet Eagle. Bahama från sitt åttonde spår dyker ner i ryggen på ledaren. Där är Copiad perfekt igenom från start. Vad gör Berglund nu, Thomas? Ja, det verkar som att han tänker avancera redan här och köra för ledningen. Abovolo har problem med aktionen bak i banan. Här kommer Copiad efter ett par hundra meter, efter 400 meter mot ledningen. Han kommer upp på första 500 meter där. Och då har han landat på 1.11 första 500. Ja, han har en chip med sig här och nu har vi den här duellen som vi alla har väntat på. Copiad i ledningen, underkant 1.11 första 500 meterna. Där är Pine Chip utanpå ledaren. Houston Lauco är framme som tredje häst. Där invändigt sen Bahama tillsammans med Bullet Eagle. Där bakom Toss Out och Shanrax Abobolo är sist. Copiad i ett urskinligt tempo med Pine Chip joggande utvändigt. Det är de två giganterna. De lämnar fältet, tror du, Thomas? Ja, det här är så att man ryser hela kroppen när man ser det. Det här är två fantastiskt fina hästar och jag tycker att Copiad, han försöker hålla mot det värsta han kan och han lyckas så här långt. Ja, jag har otroligt. 1.10 första varvet på de två hästarna. Ni ser, det är 30-40 meter ner till de andra. Copiad, Pine Chip, det är de det handlar om. Vem är bäst av dem? Chris Boring ber Pine Chip om en sista ansägning. Copiad kämpar ursinnigt. Upploppsklockan har ringt. Här kommer de! Copiad, Pine Chip, sida vid sida. Copiad har fortfarande greppet. Pine Chip är slagen. Copiad går ifrån dem. Han har två längder, han har tre längder. Berglund tittar sig ut och Pine Chip galopperar och fyr kort för mål. Det är seger i Solvallas internationella elitlopp för Copiad. Seger för Värmland, för Sverige, för Erik Berglund. Och pisken åker i vädret och Berglund är så lycklig och så glad. Det var ett av de värsta travlopp jag sett på mig. Ja, det här var nog, det jag håller med dig, det här var det värsta jag sett. Finare transport och fina prestationer, det här, det tror jag inte någon har sett. Detta för tankarna till Ego Boy och den fantastiska duellen mot Flower Child. Jag är full av beundran för Erik Berglunds sätt att genomföra det här loppet. Jag tyckte han var resolut och han gjorde rätt i alla lägen. Och det finns ingen som man unnar den här segern mer än Erik Berglund. En sån sympatisk och duktig travtränare och människa. Det känns helt underbart. Mitt på sista långsidan ser vi här en repris från det hela. Chris Boring vänder fram pisken för Pine Chip som ju en häst som vägrar ge upp. Fantastiskt löphuvud. Copiad kämpar ursinnigt. Ett ögonblick tror jag här, Thomas, att Pine Chip ska få övertaget. Ja, sen kommer kurvan och Copiad kan då i kraft av innerspåret ta tillbaka initiativet och få den här lilla... Det lilla övertaget som behövs för att så jag kommer in på upploppet med initiativet. Och sen gör hästen en fantastisk jättehandelsa. Det är naturligtvis väldigt synd att Pine Chip inte efter sån här fin prestation ska få hålla sig på benen och få en välförtjänt andra pris utan galoppera och månader blir diskvalificerade i Halmstad. Ja, det är synd. Han var så väl värd i sin andra plats. Men det är klart, det kan ju också ha varit så att han kände att jag klarar det inte, jag grejar det inte och så galopperar han upp i det på något sätt. Ja, det kan ju, det såg ut att vara, så att säga, det mentala som fällde honom där. Han orkade inte mer. Copiad vinner och jag vet inte riktigt hur man ska beskriva det jubel som mötte hästarna när de svängde in mot upplov. Men jag sa innan att man vet aldrig liksom vad det här kommer att innebära. Man vet aldrig hur ett lopp kommer att utveckla sig. Men om alla önskningar om ett fantastiskt travlopp, att det skulle bli det, så fick väl det uppfyllt. Ner till Erik Berglöf. Jag tror att Leif Loket Olsen är där.
Ja, här kommer Erik Berglöf, Copiad och alla andra runt om. Det har sprungit in mycket folk på banan här också. Vi hoppas att det går vägen nu. Här kommer alltså segrande häst Copiad. Och här kommer Erik. Erik. Det är nästan så jag kan inte intervjua dig. Nej, det blir ju jävla livet. Fantastiskt. Hur känner man staden här? Och Pine Chip till och med galopperar. Ta det lugnt nu, folk. Den är det är många som gillar det. Jag tycker vi gör så att de kör undan. Men kopplar vi nästan här. Så ses vi om en liten stund i dig. Kör vi bort med det. Det är ju våldsamma känslutningar nere på banan, Thomas. Och det är klart att här krävs ju också en kolund här. Ser du att han har öronkappan kvar? Ja, jag ser det. Och, effekten av den blir naturligtvis inte stor. Om Erik känner att hästen gör allt han kan så har det naturligtvis ingen betydelse. Och det viktigaste var att hålla hästen i trav och hålla farten. Och Erik jobbade hellre med det än att så att säga börja leta efter snören och rycka då. Han hade ju initiativet upploppet ner. Nu är det ju en enorm uppslutning kring hästen och ekipaget här. Och jag ser på Erik att han är inte alldeles imponerad av att alla människor rycker och sliter i honom. Han har ju fortfarande hästen att ta hand om och leda. Och det gäller ju att se till så att det här sker under ordnade former så att ingen kommer i kläm eller att hästen far illa. Jag måste säga mest imponerad just i detta ögonblicket att Copiad som efter en sån urladdning, absolut kolugn, fanns mitt bland i folkmängden. Han rör inte en min, han vet att han har vunnit, han har nu gått in i vinnarskiken och tas ur vinnarskiken av funktionärer där han kommer att få lugna ner sig i lugn och ro ensam. Medan Erik Berglöf går in i vinnarskiken och där kommer att naturligtvis hissas. Erik Berglöf var ju killen som gick på händer när han vann svenskt travderby 1991 med Son Rival. Han chockade då publiken på Jägersro genom att springa runt i vinnarcirkeln på händerna. Och det brukar han göra när han har vunnit stora lopp. Frågan är om han har kraft kvar i armarna och klarar det efter en sån här urladdning. Ja, det här är... jag tror alltså att det här är ju ännu värre än att vinna ett svenskt travderby. När det gäller just den här publiken och den enorma spänning som har varit kring det här loppet. Mm. Och det är fantastiska tryck som Erik haft på sig här under lång tid och inte bara idag utan i månader tillbaka. Det kommer jag analysera detta loppet av och till, men vi kan väl börja med att ta loppet från början och se grabbarna i studion berätta hur de tog på det hela. Ja, vi måste erkänna att vi är lite tagna, men vi ska i alla fall ta... Det var någon som sa här, jag tror det var Håkan som sa att det här var värre än Eagle Boy. Och det är jag inte av för hackor. Så att här kommer alltså reprisen för 1994 års internationella elitlopp. Ja, det här Uno, det var ju något alldeles enstående. Ja, väldigt överraskande start på loppet också, där Copiad plötsligt ligger en bit framför Pankit. Det hade jag inte trott. Nej, men Erik är ju en taktiker också. För det första så valde väl Jack Sylvester fel spår. Spår 4 är det bästa i Amerika, det var bara det de gick på. Erik hade klart för sig att han hade fått lite övertag när Sylvester valde fel spår. För det gjorde han. Och Berglöf kör ju ett fantastiskt lopp här. Han kör lagom fort från början. Han är inte med i den egentliga rusningen. Här var jag lite orolig. För här är det utlänningar på utsidan, men han får fritt fram och här löser. Ja, det såg ut ett slag som han skulle kunna bli fast här. Men det blev han inte. Och plötsligt har han då Panchit i rygg. Och så börjar Berglöf tåga direkt. Och nu blir det ja, man såg ju att Erik satt sig till rätta. Han gick i kurvan. Han satte benet rätt på sittgången till rätta. Och sen så var det full fart. Och Panchit var ju med direkt. Och Våring är ju hur säker som helst på att vinna där han sitter på utsidan. Han sitter med hjälmen på sne,
käckt och bakvänt pö och tror att det här är bara att gå fram och slå den här värmen. Ja, men så jag trodde här, och långt in i loppet, jag trodde att Kopial skulle få spö. Jag trodde att Pineship var den bästa. Men titta, ja du sa när det var ett varv kvar skulle du ge mig den där hundringen, men vi ska få din när det här är över. Ja, ja. Man kan se här på bort till långsidan nu hur de här två fullständigt utklassar de andra. Titta här, för de andra hästarna, det är ju världselit som du ser försvinna ur bild. Och så de här två går fram och gör den här fighten. Det här är ett märkvärdigt elitlopp. Vilken duell. Har vi någonsin sett någonting liknande? Och resten av fältet på 600 meters lopp är 30 meter. Ja, det här är nog lite vad Gaida pratar om, etta och tvåa. Det var långt till de andra i alla fall. Men här ser man att han börjar stunna till amerikanen på utsidan. Och här har Bejlund fått upp hoppet. Jag tror han kände sig lite slagen i början. Men vad tapper han? Ja, men kopian som bara åker i brunnen. Jag är så imponerad så att det är inte sant. Ja, det här var som Sven, det här var bättre än Ego Boy, för att Kopiad slog en helt annan häst än vad Ego Boy gjorde. Vi går tillbaka till nationalsången nu, va? Titta här du. Blir det för mycket av det goda? Jag kan det väl aldrig bli, men det här var ju häftigaste lagen. Det måste jag erkänna. Att höra svenska nationalsången efter att ha kört ett sånt fantastiskt fint lopp. Ja, det är mitt livs höjdpunkt innan mitt arbete. Och jag kommer nog aldrig att få vara med om något liknande. Så nu suger jag åt mig ut all den här glädje och så strömmar emot mig. Ja, det är just att du hade svåret innan. För jag tror du som avgjorde det hela. Nej, det gick. Han gick lite osäkert första beten nu också. Så jag vågar inte satsa så mycket som man skulle. Men huvudsak om att jag var före Pineship från start, så det var nog det som jag gjorde där för ett år. I sista kurvan då? Ja, då var jag säkert på att få stryk. Men hans häst tröttnade, men min, han tröttnade också, men han sprang på sin oerhörda vilja hela vägen i mål. Han var helt trött i mål alltså. Det är världens bästa häst, Erik, har du tänkt på det nu? Ja, jag börjar faktiskt förstå det. Så att jag är oerhört lycklig och stolt över att ha en sån här häst. Och få vara med om det här. Och sen är många om den också. Det gör ju dubbel glädje, alltid mer glädje. Ja, det är så fina folk och vi ser hela högen här. Så det är inte så svårt att den är glad. Inte det är bara blir så. Vad händer nu? Du kopiar, vad är nästa steg? Ja, jag ska att det är Copenhagen Cup. Han har en dag. Men han vinner det, för han vunnit i fyra största löperna i den nordiska länderna. Och det vore något. Ja, han vunnit 10 raka segrar också. 12 kvar. Är det 12, ja? Ja, det är Lina har 31, det är 19 kvar då. Gärna det, men det är långt ut. Det är ju tuffa lopp hela tiden, för du får ju kämpa med den här fantastiska hästar hela tiden nu. Ja, det kommer det aldrig att bli så, i och med att han är en klass som han. Men han visar sig ju stark och rejäl, och han kommer säkert att slå honom fler gånger. Hörde, Thomas Nilsson sa förut att den jag undrar mest utav alla vinnare är Erik Berglund. Det är den godaste, friskaste och fräschaste och ballaste hästen gillet han finns inom travet. Ja, det är ett otroligt fint betyg. Ja, det är många som tycker om mig. Tydligt att det är vi här och där. Jag är ju väldigt glad för det. Och Thomas, du har också vunnit för McLovell och nu har du vunnit med Kopiad. Och det känns nästan lite extra, för det är ju en sån här häst som kommer från ingenting. Ja, det är han. Hade inga riktiga förutsättningar. Ingen speciell märkvarig fram. Men han har inte sett bättre på det, för han har en sån väldigt vinga. Berglö vinkar, vi vill se, säger de nu. Erik Berglö. Segelkult tillsammans med Kopiad i Elitloppet 1994. Vi bockar 1000 gånger, Erik. Från här har vi fältet på väg upp mot starten, sett bakifrån. Du kan väl berätta hur du såg det, Thomas? Ja, vi ser här att Pineship från spår 4 sladdar redan direkt i starten, medan Kopiad från spår 3
kommer då längden före här. Lite krångligt har Erik här när han då ska släppa ner fransmannen som kommer utifrån. Han tar det säkra för det osäkra, håller inte emot utan bjuder och så säger på den fördelen att fransmannen får krypa ner. Han är inte intresserad av det utan han vill bara få fritt fram från sitt avancemang och när han sätter in det så inser ju också Chris Boring bakom Pine Chip att det här det händer och tar då upp jakten på Erik Berglöf med Kopiad. Men skadan är redan skedd här för Pine Chip. Han har hamnat alltså utanpå och får löpa den tunga vägen. Det är intressant att se utvecklingen av loppet för att efter att ha börjat i underkant 1.11 första 500 meterna så alltså fortsatte alltså Kopiad. Nu stegras tempot och det märks även på de andra som bara blir på efterkälken. Man rundar alltså första varv på 1.10 och här var det världsrekordtempot. Ja, det är ju så att Pine Chip utvändigt trycker ju på stenhårt alltså för att försöka knäcka Kopiad. Vad som vi sedan säger det är ju att han knäcker sig själv på kuppen, men det här gör ju att de lämnar upp en jättestor lucka till resten av det här elitfältet och det är ju sällan och aldrig man får se någonting liknande som det här. Ja, jag tror inte vi får uppleva det någon mer gång en sån här utveckling av ett stort lopp. Ska vi säga det också att Kopiad kommer att vinna på 1.11,8 vilket innebär Thomas att sista biten gick långsammare. Ja, de blev naturligtvis trötta. Det är ju samtidigt så att när mjölksyran väl kommer in då stumnar de rejält. De övriga är ju chanslösa att hinna i fatt, men Naturligtvis med en lite annorlunda uppläggning så hade man kunnat prestera bättre tider, men duellen som sådan blev ju fantastisk. Kopiad vinner säkert för en uppgivet galopperande Pine Chip. Abo Volo gör återigen en topprestation. Han får genom Pine Chips målgalopp andra platsen bakom suveräne Kopiad och Erik Berglöf. Ja, det här glömmer man aldrig. Ja, vilken dag måste jag erkänna. Jag är fortfarande lite tagen och vi ska tacka för att ni var med oss den här fantastiska eftermiddag som alltså engelsk seger i Barcelona med Damon Hill och svensk på Solvalla, Erik Berglöf och Kopiad och hela gänget bakom med Conny Egensen i spetsen. Vi ska börja tacka för oss Håkan Lillis Olsson, Uno Hedén, Johan Hedenberg, Gry Forssell, Hans Kalinskog och Thomas Nilsson. Och som sagt, jag är fortfarande lite tagen, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Vi har fått vara med om den första svenska segern på 6 år i Elitloppet. Och ni ska ha tack så mycket och vi gratulerar Erik Berglöf, vi gratulerar Kopiad och tackar så mycket för oss. Hej då!